Vad fan är kaffet? Det kommer. Ja, jag har ett möte 3. Mm. Ja, jag ska vara på departementet 3. Mm. Vi sa ju till servitören redan vid lunchen att vi ville ha kaffet här i lobbyn. Mm. Men jag vill ha mitt kaffe. Mm. Ja, det är dålig stil. Du, jag tror inte att engelska var servitörens starka sida. Ha. Hallå? Hallå? 185 pund natten. Och de skämtade inte när de sa att det var utan service. Ja, det är lugnt. Man tycker att personalen borde vara informerad om vem jag är. Ja, lilla gubben. Det måste ju vara bra reklam av parlamentsledamöter som gäster. Ja, men de kanske är bortskämda med alla utländska politiker som bor här. Jag är faktiskt näst högst på inrikesdepartementet. Tror att det är därför vi får så dålig service. Nej, men... ah. Är det någon där? Ni ringde Mr. Willie. Ja, jo, vi har bett om att få vårt kaffe här i lobbyn. Oj, jag ber om ursäkt. Nej, det är ingen fara. Min hustru börjar bli lite otålig bara. Jag ska ordna det med detsamma. Tack, jag visar ju till servitören redan vid lunchen. Jag ska reda ut det. Tack. Vi kanske skulle flytta tillbaka till London så skulle vi slippa bo på hotell. Jag tror att det är bra för dig att bo på landet. Frisk luft, vacker natur och så är du nära kontakt med dina väljare där. Du har alltid pratat om hur viktigt det är. Jo, men ibland så står det mig upp i halsen. Som nu med den här nya sedlighetslagen till exempel. Kommittéer, delegationer, konferenser. När det gäller pornografi verkar det som att alla vill ta ställning. Men Richard, du är riktigt rolig. Och jag sitter mitt emellan inrikesministern och polisen. Och så premiärministern som lägger sin näsa i blöt hela tiden. Ja, när det kör ihop sig så bor vi här. Säga vad man vill om Hotel Westminster. Men det är nära till departementet, underhuset och Downing Street. Jo, visst. Och jag tycker det är trevligt att omväxla några gånger per år. Shoppa lite, gå på teater. Du borde också koppla av lite ibland. Ja. Kaffet är på gång. Ja, vad fint. Tack. Jag sa ju att det skulle ordna sig, va? Vi kanske skulle tillbringa eftermiddagen i sängen. Pamela! Jag ska ha ett möte med chefen för Scotland Yard, justitiekanslern och ordföranden i lagrådet. Ja, det är väl tveksamt hur man klarar av er alla fyra. Du skulle inte ha druckit det där vinet till lunch. Ja, men förr så hoppar vi ofta i säng mitt på dagen. Eller framför brasan. Kan du inte låta någon annan ta det där mötet i eftermiddag? Nej, det är omöjligt. Ja, men förr hoppar vi ofta i säng mitt på dagen. Eller framför brasan. Pamela, den 25 september har vi varit gifta i 18 år. Det var ingen som sa att det skulle ta slut på ett bestämt datum. Vadå, du har väl inte tagit slut? Nej, men det sjunger väl på sista versen, va? Åt ostron till lunch, eller? Hoppa över kaffet, älskling. Nej, jag måste ändå vänta på pigden. Du sa inte att George skulle komma. Jo, han kommer hit med mina papper. Ja, lilla blyga George. Du, han skulle behöva någon som tar hand om honom. Ge honom en kram och lite ömhet. Ja, det står nog inte på dagordningen idag. Bonjour. Nej, men vad bra. Vad önskas? Ja, var är vårt kaffe? Kaffe, vill inte ha lunch först? Vi har ätit lunch. Mr. och Mrs. Willy, rum 648. Ja, och vi beställde redan vid lunchen. Ingen Willy, ingen 648. Och vi sa dessutom till receptionisten. Nu har vi alltså beställt 3 gånger. 3 gånger. Ja, men snälla. Var det möjligtvis din som serverade oss frukost på rummet i morse? Oui, service på rum. Ja, det förklarar ju en del. Fel rum. Den var utmärkt. Ja, det är bara det att beställer man kontinental frukost förväntar man sig inte saltgurka, brulépudding och Irish coffee. Bon, ni vill alltså ha saltgurka, crème brûlée. Nej, bara kaffe, tack. Ah, Richard Willy. Inte det också. Hejsan, Lily. Hej på dig, Richard. Och det här då måste vara Mrs. Willy? Ja, det stämmer. Lily Chatterton. Ja, just, en av Richards vänner. Ah, vad
verkligen inte. Jag tillhör oppositionen. Ja, Lily är parlamentsledamot för Bradford East. Ja. Jaha, ja, bor ni här? Bara några dagar. Ja, ja, kors i taket sen när börjar regeringen bo här med sina fruar. Jag är faktiskt bara biträdande minister. Ja, ja. Bor ni också här? Ja, ja, bara över natten. Ja, det kommer bli en sen kväll i underhuset ikväll. Vi har ett viktigt förslag att debattera. Eller hur, Richard? Ja, verkligen. Ett av Lilius favoritämnen, sex. Pornografi och prostitution för att vara korrekta, ja. Ja, den här regeringen är ju så kraftlös att jag får driva hela frågan på egen hand. Jag hoppas att du är ordentligt påläst. Jag kan försäkra att jag är mycket välinformerad. Ja, ja, själv har jag ägnat 18 och en halv timme åt pervers sex. Oj, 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 det låter väldigt mycket. Ja, ni skulle inte tro era ögon om ni såg en av de här filmerna, Mrs. Willy. Ja, första gången fattar jag inte hälften av vad de höll på med. Ja, men jag är säker på att både inrikesministern och Richard är väldigt bekymrade över det här. Ja. Oj då, prosit! Förbannade höstluva! Ja, säg inte det när började. I morse. Ja, jag är nästan säker på att jag packar ner dina allergitabletter. Förbannat irriterande! Min man har det också svårt. Ja, det kan jag tänka mig. Oh. Voilà! Tre kanna kaffe. Det måste ha blivit ett missförstånd. Missförstånd? Willy, rum 648. Ja, men vi beställde bara en kanna. Nej, no, nej, no, nej. No. Helt säker. Två kaffe, två personer, tre gånger. Alltså sex koppar och tre kanna. Två kaffe! Ni vill ha två till. Nej, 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 nej. Det är bra så. Tack så mycket. Oj, oj, oj. Det är så typiskt för den här regeringen, va? Röra till allting. Ja, nej, hörni, nu måste jag ju kila. Ja. Ni parlamentsledamöter, ni verkar jobba jämt. Alltså, nej, nej, jag ska inte jobba. Jag ska ha en lugn och skön eftermiddag, ja, och vila upp mig för kvällens drabbning. Ja, jag önskar någon kunde övertala Richard att koppla av lite också. Går ju inte, då blir jag ju aldrig riktig minister. Ja, nej, nej, vi ses väl senare. Vilket rum har ni? 648. Ah, trevligt. Jag är också på sjätte våningen. Vi lär stöta ihop. Inte om jag får bestämma. Ah. Det är all till belåtenhet, Mr. Willy. Ja, tack. Vi har just fått in Brasiliens samlade kaffeproduktion. Ah, utmärkt. Önskar ni påtå så säg bara till. Vi har gott om kaffe. Inte så länge till. Så älskling, vad ska du göra i eftermiddag? Ja, men det har jag ju sagt. Jag ska se Evita på matinén. Evita? Men vad är det här? Titta, tre kannor, sex koppar och inget socker. Det är ju makalöst. Ja, men för guds skull, kalla inte hit honom igen. Så. Nej. Ja. Mr. Willy? Det var på tiden. Jag vill inte sen. 13.45 0, pip. Nej, du är inte sen, George. Du är aldrig sen. God dag, Mrs. Willy. Ja, prydlig som vanligt. Ett mönster för statsförvaltningen. Han ser ut som en begravningsentreprenör. Det gör han inte alls. Richard är på dåligt humör. Vill du ha kaffe? Ja, nej, tack. Har ni haft kafferep? Pamela, har du tänkt på att George alltid är så förbannat munter? Ja, faktiskt. Vi måste vara glada. Måste vi? Ja, ja, det säger inrikesministern jämt. Ja, det kanske beror på att han inte dricker kaffe på Hotel Westminster då. Har du mina papper? Ja. Oh, nej, ska utmärkt. Ni prata politik går jag och gör mig vacker. Åh, det kommer inte att ta lång tid. Du har tydligen tänkt en lång karriär på departementet. Det var mycket vänligt sagt, George. Du kanske kan tipsa Richard om hur man charmar de kvinnliga väljarna, va? Så, vad står på dagordningen eftermiddag? Ja, det hela är mycket informellt. Ja. Ni tar emot ledamöterna från kommittén klockan 3. Mm. Och då har de haft en arbetslunch och förhoppningsvis löst de sista problemen. Sen har inrikesministern bifogat sina kommentarer till er rapport på sidan 23. Okej, George. Det räcker. Så, nu ska vi tala allvar. Ja. Det trodde jag vi gjorde. Jag vill att du gör mig en tjänst. Ja, men självklart. Bara jag kan så. Ja, det kan du. Jag vill att du bokar ett rum åt mig här på hotellet. Ja. Vad är det för fel på det ni har? Jag har ingenting. Varför ska ni flytta? Nej, jag vill ha ett rum till. Mellan 3:30 och 5 i eftermiddag. Åh, är det något mer hustru? Nej, nej, nej. Det är något med en het, kurvig, sexy liten sak. Ja, en het, kurvig sak. Ja.
Mr. Willy! Ska du hålla tal? Tänk på er ställning! Ja, men det är ju det enda jag gör. Men här på hotellet? Ja, men det är perfekt. Jag bor ju ändå här och det är mycket säkrare än att jag skulle ta in på ett annat hotell där jag kanske skulle bli igenkänd. Ni ska ju ta emot kommittén klockan 3. Ja, men det kan någon annan göra. Se åt gamle Jenkins. Han kommer bli överlycklig. Se att jag var tvungen att ta hand om ett brådskande lokalt ärende i Worthing. Tänk om ministern kommer på er. George, han har inte kommit på någonting på 10 år. Men det är farligt. Ja, men det är det som gör det så spännande. George, det här är lätt som en plätt. Du går bara fram till receptionen och bokar ett dubbelrum. Varför just jag? Ja, men, du menar väl inte att jag ska göra det? Du går bara fram och bokar in dig som Sir Charles Winter. Vem? Sir Charles Winter. Men herregud! Jo, men det gäller bara att låta övertygande så ställer de inga frågor. Jag har aldrig gjort något sånt här förut. Ja, men då är det på tiden att du lär dig så. Förklara bara att du vill ha ett dubbelrum i 2,5 timmar när du och Lady Winter... Lyssna nu! När du och Lady Winter är på kort besök här i London, ni bor på landet. Wales någonstans, du har lämnat Lady Winter hos frissan och hon kommer tillbaka... Ja, du vet, hon kommer tillbaka lite senare. Lätt som en plätt. Ja. Varför kan inte kurviga damen boka ett rum? Nej, funkar inte. Varför inte? För mycket politiker här på hotellet. Hon skulle bli igenkänd. Igenkänd? Jag oroar dig inte. Det är inte Margaret Thatcher. Nej, jag antar att vara tacksamma för det i alla fall. Det är en av hennes sekreterare. Ja. Va? Ja, Jennifer Bristow. Jennifer Bristow? Ja, du har lagt märke till henne, va? Det har väl alla. Rena bomben. Men hon är gift. Ja, det är bara en av fördelarna. Nej. Nej, vi har haft nog med skandaler. Oppositionen sitter bara och väntar på en sån här sak. Och nu med pornografin och lagförslaget. Tänk om de får reda på det. Det här är vattentätt. Ja, det sa man om Titanic också. Nej, men snälla. Tänk på partiet. Det enda jag tänker på är Jennifer och alla hennes partier. Jag har väntat på det här i flera veckor. Jag får inte sån här chans till. Så ni har alltså inte... Nej, och det håller på att göra mig galen. Jag kan bara säga att Mrs. Thatcher skulle inte gilla det här. Nej, hon är inte tillfrågad. Pardon. 3 kanna kaffe, men glömma socker. Amnesi. Försvinn. Så, se här. Här är Jennifers telefonnummer. Hon har tagit sjukledigt idag och sitter hemma och väntar på att du ska ringa och meddela rumsnumret. Gör hon? Ja, hon är här på 5 minuter. De bor i city. Jag tycker faktiskt inte att ni och Mrs. Bristow skulle tagit för givet att jag skulle ställa upp på det här. Va? Nej, jag tycker inte om det. Jag tänker på er hustru. Ja, men det är väl bra att någon tänker på henne? Allvarligt talat, George. Din minister behöver det. Nej. Om du, lyssnar nu. Om du någonsin gifter dig så lovar jag... Och göra samma sak för dig. Nej, jo, men du. Nej. George Pigden, tjänstebil. Jag försöker inte muta mig. Nej, men jag, förlåt mig. Förlåt mig, jag är helt galen, dina damer. Jag önskar bara jag kunde övertala er och ändra er. Tror du att man hade kunnat övertala Lord Nelson och bara skippa Lady Hamilton? Nej, men se hur det gick för honom. Bara en arm och ögat i band. Snälla, George. Ja. Du är en... Pärla. Och du behöver inte bekymra dig för hennes man. Inte? Vad gör han då? Ja, det vet du fan. Huvudsaken är att han inte är hemma. Jennifer är smart. Hon har skickat iväg honom på skidsemester. Skidsemester? Ja, italienska alperna. Du ser var och en får sitt. Glöm inte att ringa henne och glöm inte att ge mig nyckeln. Nyckeln till framgång, förstår du, och få med sig liberalerna. Nej, men älskling, vad snygg du är. Tycker du inte, George? Jättesnygg, Pamela. Ja, det är ju otroligt vad en liten scarf kan göra. Men vilken scarf. Jag ska säga dig en sak, George. Det skulle inte förvåna mig om Pamela inte alls ska gå och se Evita i eftermiddag. Medan jag sliter med den nya lagen så ligger hon i armarna på en annan man uppe på rummet.
Eller vad tror du gjort? Ja, det... Nej, jag bara skojar egentligen. Du är trogen som en gammal bandhund. Oj, oj, oj. Du skulle inte ens märka. Jag skulle kunna ha dussintals med kärleksaffärer. Jag skulle kunna hoppa i säng med George här 2 gånger i veckan. Hallå där! Vad säger du och George? Ja, tror inte jag är upplagt för det. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte pigden är pigg på det heller. Tack. Sluta retas med George. Jag är säker på att han har massor med flickvänner. Ja, skulle inte vara så dumt, va, George? Ja, det är ju inte så lätt. När man bor hemma hos mamma. Hon är lite gammaldags. Kan inte hemma före 9 så ringer hon polisen. Det gör hon inte alls det. Den gången var ett misstag. Men du, om det bara är tillfälle som saknas, passa på nu. Vad gör du i eftermiddag? I eftermiddag? Ja, be en av dina tjejer komma över. Så kan ni tillbringa eftermiddagen i vår svit. Nej, det kan jag inte. Nej, det kan han inte. Jo, det kan han visst, för du är på departementet, jag är på teatern, så det går alldeles utmärkt. Men vad är det med dig, Pamela? Jag glömde din medicin. Nej, det ordnar sig. Nu måste du väl gå? Ja, det måste du också. Ja, det måste jag också. Nej, du stannar kvar här och dricker lite kaffe. Så ordnar jag en taxi till Pamela. Ja, det var vänligt av dig. Och sen så promenerar jag bort till departementet. Ja, du tar det lugnt i eftermiddagen nu. Ja, jag ska försöka. Hej då, George. Hej då, George. Så fort du har checkat in så ringer du Jennifer och meddelar rumsnumret. Jag går bara runt kvarteret, kommer tillbaka och får nyckeln. Och glöm nu inte Sir Charles Vinter. Kom nu, Richard. Vintern rasat utan våra. Ja, precis. Du, George, om du ändrar dig om det där med rummet. Nej, det går nog inte. Pamela, taxin väntar. Hej då, George. Hej då, George. Hej då, George. Sir Charles Winter. Excuse moi. Kaffekanna katastrof. Vinny? Ja. Tack. Kaffe är färdigt. Alla tre kannor? Ja. Alla är tre. Kaffe Concorde? Ja. Va? Concorde. Snabbt. Man dricker snabbt. Snabbkaffe. Ja. Ni vill ha mer kaffe? Tack, det är bra. Så, ber om ursäkt att ni fick vänta. Utmärkt, nej. Det gör ingenting. Jag skulle vilja boka dubbelhotell. Nej. Rum! Jag skulle vilja dubba ett bubbelgum, tack. Dubbelrum, tack. Ett dubbelrum? Ja, tack. När skulle det vara? Ja, jag tänkte börja om 5 minuter. Ni vill alltså checka in? Ja, tack. Hur många nätter? 2,5 timme. 2,5 timme? Ja, min fru och jag är här på genomresa här i London. Ja, det är vi verkligen. På genomresa. Så vi kommer från Skottland. Och nu så ska vi åka vidare till Real Madrid. Ja, vi ska fiska där. Ja, vi tänkte ta tunnelbanan. Kanaltunnelbanan. Så hela vägen fram. Och ja, hopp. Ajajaj. Var har jag nu lagt min fru? Ja, just det! Hos frissan! Hon är där och får håret förlagt. Sen är hon klar, kommer hon hit och sen direkt i säng. Om ni bara väntar här så ska jag hämta hotelldirektören. Ja. Ja. Ni vill ha ett dubbelrum för eftermiddagen? Det vill jag, tack. Ja, min fru och jag kommer från Skottland och vi är bara här på genomresa. Så, och nu har jag lämnat av henne hårfrisörskan. Ja, just det. Så, då tänkte jag passa på att checka in. Sen kommer hon hit och då är det klippt. Ja. För mig också. Så då går vi och lägger oss i 2,5 timme. Jag förstår, för jag ber om namnet
Namnet, vilket namn? Ja, gärna ert eget. Ja, så mitt namn, ja, varför inte? Spring! Spring, stavas det S-P-R-I-N. Ursäkta, ursäkta, rum 648, tack. Aha. Herr Mrs. Willy. Tack. Jag var halvvägs i teatern när jag upptäckte att jag hade glömt biljetten. Men så förargligt. Ja. Ursäkta, men nu stavar ni spring. Ursäkta? Ja? Hur sa ni att ni stavar spring? Nej, jag sa inget. Inge? Ja, just det. Inge, det är jag det. Inge? Inge spring. Det är ovanligt, inte sant? Ja, verkligen. Inge spring. Ja, men kan vi raska på lite? Jag skulle vilja komma igång med min fru. Ja, visst. Så fort jag registrerat er. Ja, men det har ni gjort. Inge spring. Adress. Skottland. Skottland? Ja, det räcker. Jag är väldigt känd där. Ja, jag vet inte vad besvärlig, men jag måste tyvärr ha er fullständiga adress. Nummer 24. Penny Lane. 24 Penny Lane. Skottland. Kan ni möjligen precisera er? Dublin. Ja, jag ska villigt erkänna att geografi inte var mitt favoritämne i skolan. Men jag har bestämt för mig att Dublin ligger på Irland. Ja, jag skulle bara testa. Vad sägs om Glasgow? Ja, det är jag nästan helt säker på ligger i Skottland. Ja, men då säger vi det. Nummer 24, Penny Lane, Glasgow, Skottland. Vill ni vara vänlig och skriva under här så ska ni få en nyckel. Nej, ni tog fel nu, det är den här. Nej, nej, vänta. Men snälla, låt mig ta. Nej, men jag kan klara av det här. Snälla. Så varsågod. Tackar. Här kommer nyckeln. Ja, nej. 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 Där. Åh, ursäkta mig. Men är det här er portfölj? Ja, visst, tack. Nej, förlåt. Det måste nog vara någon annans. Nej, det är min. Nej, det tror jag inte. GP. Ja? Ja. Era initial borde väl vara IS? IS? Inge spring. Ja, just det. Jag är GP. Yes. Sa jag inte det? Nej. Jag är läkare. Läkare? Ja, GP. Godkänd praktiker. Av Socialstyrelsen, doktor Spring, Skottland. Ja, inrikesministern är passiv helt enkelt. Ja, men alla de där porrklubbarna i Soho, det kan ju inte bara vara hans fel. Ah, det behövs fler poliser, så är det. Jaha, ja. Ja, nej, men vi ses väl lite senare. Vi kanske kan ta en kopp te eller något. Ja. Trevligt. Jag hittar den. Förlåt. Biljetten, jag hittar den. Så bra. Ja. Jag undrar, har ni möjligtvis numret till Prins Edvard-teatern? Prins Edvard-teatern? Ja, jag ska se Evita där på matinén och undrar när den börjar. Om det är 3 eller om det är 2:30. Ja, det borde stå bland nöjesannonserna i tidningen. Hallå? Ursäkta mig, så skulle ni möjligtvis kunna få låna tidningen? Ja, ni får igen den med detsamma. Damen här skulle gärna vilja titta på nöjesannonserna, om ni inte har något emot det. Nöjesannonserna finns på näst sista sidan. Evita är matiné klockan 3. Jaha, står det när den slutar? Nej, det gör det inte. Det borde de kunna upplysa om i kassan. Står det något telefonnummer? Ja, biljettkassa 437-6877. Förhandsbokningar 437-6878. Grupper 839-3092. Och vill ni veta någonting om någon annan föreställning så... Nej, tack. 437-6877. Var det så? Ja, 6877. Det finns en telefon här, Mrs. Willy.
Mrs. Willy, telefon där. Ja. Är det något jag kan stå till tjänst med? Doktor Spring? Nej. Och snart kommer Mrs. Spring. Ja. Ja. Utmärkt. Då borde ni i alla fall vara klar med tidningen när hon kommer. George! Jag kan förklara allt. Ah, nej, det behövs inte. Okej, du ändrar dig om den är mysig eftermiddagen. Gjorde jag? Ja, men du bokar ett annat rum. Ja! Det kanske var lite mycket att använda vår svit, va? Ja. Men du, vad är det du kallar dig? Doktor Spring. Mm-hmm. Jag visste väl, du är inte så oskyldig. Ja! Okej, vem är den lyckliga? Lyckliga? Ja, som du ska tillbringa eftermiddagen med. Det är ni. Va? Det är ni! Ja, Mr. Willy? Ja, jo, det är så att jag väntar hit en gammal bekant idag, en Sir Charles Winter. Sir Charles Winter? Ja. Who is it? Ja, tack, tack. Underbar med en gamle Charlie. Jag tänkte bara säga... Ja, jag tänkte bara säga hej. Nej. Va? Idag har vi bara tre ankomster och tyvärr ingen vid namn Winter. Jävla idiot! Vad sa ni? Nej, förlåt. Det är alltså inte ni, utan min vän Winter. Jag ska bara ringa ett samtal. Ursäkta mig. Varsågod. Nej, jag väntar. Jag tar den där ute. Gör så. Ursäkta. Skulle ni vilja se efter om det möjligtvis är någon i personalen som vill se er vita idag på matinén? Tack, Mrs. Willy. Jag ska fråga. Ja, tack. Mrs. Willy? Nej, nej, nej. Kalla mig Mrs. Spring. Nej, nej. Jag skulle vilja förklara det som hände. Jajamän, det kan du göra när vi har kommit upp på rummet. Kom. Jag antar att ni behöver lite tid. Nej, jag vet vad jag gör. Tack gode Gud att åtminstone en av oss vet det. Åh, precis så här ska det vara. Stormande, oansvarigt. Jag har rena självmordet. Åh, vet du vad, George? Jag går upp på rummet och tar fram en sexy negligé. Bara för dig. Jag använder aldrig sådana. Men nej, jag bryr inte om det. Jag är snart klar, George. Och, väldigt trevligt att träffas, Dr. Spring. Jag hoppas att ni får en underbar vistelse här i London, Dr. Spring. Ja, tack. Det kommer att bli förskräckligt. Är allt som du ska, doktorn? Jo, men, oh ja, det är limapriv. Vi visar upp en hustru till rummet när hon kommer. Ja, tack. Nej! Nej? Nej, nej, det glömde jag. Uh-huh. Hon vill inte bli visad. Nej, hon kommer att gå direkt upp på rummet. Hon kommer inte att stanna och hälsa eller så. Nej, rakt in, rakt upp, rakt i säng, utan att passera gå. Ja, hon är mycket... Halt! Nej... Nej, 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 nej. Hon är mycket... Närsynt. Nej, hon är mycket... Ah, svullen. Ja, just det. Ja, fast bara med mig alltså. Ja, hon gillar ingen annan. Nej, hon vill absolut inte träffa andra. Torgskräck. Ja, hon tål inte andra människor. Jag har haft en underbehandling i flera år. Och... Nej, nu... Ska jag gå upp på mitt rum? Ja. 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 Mm. Stopp! Vad är det nu? Jag vill byta rum. Byta? Jag har inte ens sett rummet. Nej, det behövs inte. Det är rumsnumret. Ja, vad är det för fel på numret? 650. Ja, svit 650. Vad är det med dig? Ja, men 650 ligger väl nära 648, inte sant? Ja, de ligger in till varann. Det är det som är felet. Mr. Willy bor i 648, va? Ja. Ja, det är för nära. För nära vad? Mellan Mr. Willy och mig. Jag klarar inte det. Känner ni Mr. Willy? Nej. Och jag vill inte lära känna honom heller. Han är något i regeringen, va? Ja, så vitt jag vet är han biträdande inrikesminister. Ja, jag vägrar att bo granne med en man som umgås med kändisar och blir intervjuad på tv. Men nu är det så att 650 är det enda lediga rummet på hotellet. Och vad ni än har för åsikt om Mr. Willy så måste jag be er att på intet sätt inkräkta på hans privatliv så länge ni är gäst här. Huh?
George, George! Var har du hållit hus? Tack gode Gud! Det tyckte jag upptaget hela tiden på Jennifers telefon. Har du ringt henne? Nej. Nej, men du har bokat ett rum, va? Ja, men 650. Vad fan, har du hyrt en bankettsal, eller? Nej, nummer 650. Ja, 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 det kan inte hjälpa. Snälla, vi måste ställa in alltihopa för alla skull. Det var inte löjligt nu, du har ju skött dig utmärkt. Nej, det har jag inte gjort. Jag ber dig gå tillbaka till departementet. Vi går tillbaka till departementet båda två. Nej, nej, nu går du upp till rum 650. Beställ lite champagne och några snittar med röklax. Jag är faktiskt inte hungrig. Nej, de är inte till dig. Ni har ju ingen aning om hur det här kommer att sluta. Jo, det har jag. Det blir en salig röra. Nej, nej, nej. Oh, det är väl inga problem, Mr. Willy. Va, nej, nej, nej. Det är bara så roligt att träffas igen. Det här är min gamle vän som jag har väntat på. Är det? Ja, det är det verkligen. Jag tror inte det. Inte? Nej. Va? Vi har aldrig träffats. Har vi inte? Nej. Sa inte jag det till er alldeles nyss? Oh, det kommer jag inte ihåg. Men heter ni Sir Charles Winter from Wales? Nej. Jag är ingen spring från Skottland. Visste väl att det skulle komma som en överraskning. Ah, är inte det fantastiskt? Det är ta med fan Charlie Winter upp idag. Oh, är det? Ja, visst, verkligen. Ah. Ingen spring, sa ni. Ja. Och jag sa uttryckligen ifrån om att jag var mycket bekymrad över att det blir mycket spring in till Willy. Han verkar måttligt förtjust i politiker. Ja, han har väl haft en tråkig barndom. Mm. Det var i alla fall trevligt att träffas. Vi lär väl ses på sjätte våningen. Det är alltid roligt att träffa lite gräsrötter. Bara se till om han besvärar er, så tillkallar vi vakten. Ja, mycket vänligt. Ja. Nu ska jag bara be om ursäkt för jag ska ringa ett samtal. Ja, men, oh, tack för det. Ja, ah! Det var en sak jag glömde. Aha. Vadå? Att berätta. Vadå? Om mig. Jag är läkare. Jag. Det är jag. Läkare. Jag. GP. Godkänd praktiker. Hålla. Skottlands bästa läkare är jag. Ursäkta mig. Ah! Jag tycker också att någon borde berätta för sina vänner om mig. Jordan, spring här, men vinter dröjer i år. Det är förresten ingen brådska med att komma upp. Det är någonting jag måste ordna först. Ni får en komplett diagnos när vi ses. Det kan vara livshotande. Åh, du milde tid! Oj, oj, oj. Åh, kan jag verkligen genomföra det här? Ja. Åh. Dr. Spring förmodar jag. Oj, senora. Ja, vad är det? Jag tar sängöverkast, si. Sängöverkast, ja, si. Ah. Det går bra. Mm. Ja, si. Mm. Ja, hallå, ja. Är det receptionen? Ja, det här är Mrs. Willy, rum 648. Ja, hej. Jo, jag talade just med en av era gäster, Dr. Spring. Ja, jo, jag önskar, skulle ni kunna upplysa mig om vilket rumsnummer som han har? Ja, 650. 650, det är ju precis intill 648, inte sant? Ja, nej då, nej, ingenting. Det är ju bara väldigt praktiskt att ha en läkare så här i rummet intill. Nej, jag mår alldeles utmärkt, men man vet ju aldrig vad som kan hända. Skosa. Ja, tack. Ja, vad är det? Byta handduk, si. Byta. Ja, det går bra, si. I badrum. I badrum. Ah. Ja, ja. I badrum. Oj,
Tack så mycket. Ja, hallå. Är det rumservice? Ja, det här är doktor Inge Spring, rum 650. Jag skulle vilja beställa champagne och några snittar. 1977? Nej, det ska vara färska snittar. Ja, alltså champagnen, ja. Ta något vanligt. Och några snittar. Med lax. Ja, doktor Inge Spring, rum 650. Tack. Kajo! Scusa, senor. Ja. Ni nya gästen 650, si? Si, ja. Doktor och Mrs. Spring? Ja. Bara eftermiddag? Ja, 2,5 timme. Si. Badrum, handduk, si? Ja, tack. Mm? Ursäkta mig. Si. Ni kommer väl inte att springa in och ut här hela eftermiddagen? No, no. Inget spring. Hallå? Är det Dr. Spring? Vem är det? Det är Mrs. Spring. Mrs. Aha! Hallå! Det har varit upptaget hos er jättelänge. Har det? Ringen är från hotellet? Ja. Ja, men då är det så här. Ni hittar till rum 650. Ja. Ja, och när ni kommer hit... Åh, då ska du älska med mig våldsamt. Ja. Nej, ska jag verkligen inte. Retsticka. När ni kommer hit så går jag. Ja, du är omöjlig. Var är ni nu? I receptionen? Nej, på rum 648 naturligtvis. Är ni säkert 648? Ja. Nej, men det är omöjligt. Ja, men det är jag. Ja, men nu kom ni in där. Jag gick bara in. Ja, men Mr. Willis hustru. Jag vet, vad är det med det då? Vad är det med det då? God dag, Mrs. Willy. George, mår du bra? Ja, jag är i toppformen. Scusa. Nej! Vad är det? Ja, det var sköterskan. Eller städerskan. Dröj ett ögonblick. Ja, vad är det? Jag ger dig ordningsavrum. Ja, nej, det behövs inte. Men jag inte tar sängöverkast. Nej, de stannar inte länge. Vi stannar inte länge. Åh. Doktor Mrs. Spring, in ut, jag sprider Gonzales. Aha. Si. Förlåt mig. George, nu är jag på med den där negligén. Akta så ni inte blir förkyld. Ja, då kommer jag nu. Otroligt! Vad är det nu då? Fan, men otroligt! På dig själv, Jennifers telefon har varit upptagen. Det är något fel på den. Något jävla fel på den. George! Ett ögonblick. Jag kan... Vad fan håller du på med? Har du telefonsex eller? Nej. Men nej, jag visste jag. Nej, jag ringer. Till vem? Till rumservice som ni sa. Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Ja, tack, det låter ju väldigt gott. Vilket då? Alla era godsaker. Men doktor Springer inte bråttom. Lägg gärna på en extra citronskiva. Oj, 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 citroner, wow. Det låter avancerat. Inte bråttom, va? Det är väl onödigt att säga till den här roomservicen. Snälla, vi måste ställa in alltihopa. Makterna är emot oss. Det är inte makterna, det är telefonbolaget. Och nu sitter stackars Jennifer hemma och tror att jag har övergivit henne. Hallå, ja? Hallå, ja, är det receptionen? Ja, vad bra. Kan ni ordna fram ett sånt här motorcykelbud och skicka ett meddelande till Bristow 34 Sloane Square? Meddelandet ska vara... Din telefon trasig. Sir Charles Winter behöver dig. Rum 650, Hotel Westminster. Kom omedelbart. Spring. Nej, Bristow. Dröj ett ögonblick. Va? Vi heter inte Sir Charles Winter, vi heter Dr. Inge Spring. Ja, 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 ja. Hallå, ja. Vi heter inte Sir Charles Winter, vi heter Dr. Inge Spring. Ja, tack för det. Tack.
Tack, George. Var är nyckeln till det här rummet? Jo, här. Utmärkt. Tillbaka om en sekund bara. Nej, jag... nej. Vart ska ni gå? Jag till mitt eget rum. Här in till. Nej! Jag måste ju ta på mig min pyjamas. Nej! Ni får absolut inte bli sedd i korridorerna här. Ha? Egentligen är ju ni på departementet. Ja, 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 ja. Gud, du får hämta pyjamasen. Ah. Så. Det... No. Nej, nej. Nej, jag hade inte alls tänkt att gå in där. Herregud vad du är nervös, George. Man skulle kunna tro att det är du som har ihop det med någon annans fru, va? Förbannade höst nu. Hör du, mina tabletter ligger någonstans i badrummet i 648. Ja, jag hämtar. Ja, det är fint. Tack, tack, tack. Nej, ut! Förbannade mygg! Du är inte så smart som du tror. Vadå? Hur hade du tänkt komma in i 648? Knacka på dörren. Det är ingen där. Nej, just amatör, här är nyckeln. Du, fan, det blir bara värre. Du glömde inte min medicin. Medicin, ja. Och så min pyjamas. Pyjamas, ja. Ja, ja, ja. Förlåt, Mrs. Will. Men vi... Ni är inte Mrs. Willy. Nå. No. Jean-François Alphonse Bernard Godot. Har ni väntat på mig? Väntat? Oui. Man brukar vänta på Godot. Godot, Godot. Nu är jag i alla fall här med snittar av champagne till Dr. Spring. Var är damen? Damen i sexiga nattlinnet. Ja, ah, jag kommer. Hon springer vägen. Ni Dr. Spring? Ja, just det. Dr. Spring. Ah, signatur, merci, Dr. Spring. Ring, ring, spring. Hallå, ja? Mrs. Willy, stanna på ert rum. Låst er ute? Ja, var är ni nu då? Nej, jag vet inte vad linneförrådet är. Nej, men ni kan inte springa... Nej, men ni kan inte springa omkring korridorerna, bara nattlinnet. Ni kom absolut inte tillbaka hit. Nej, jag kommer över 648 och släpper in er. Jag har nyckel. Varför? Ja, för att Irma... Man kanske kan låna nyckel av rumservice. Ni lånar huvudnyckeln nästa rum. Ja, nej, tack. Skriv under. Strax jag kommer tillbaka. Pyjamaspiller. Hallå! Stå inte där och styra nu. Ta in det här i sovrummet. Så, vitt. Så. Sådär, ja. Ja. Tack för det, ja. Så kan ni gå nu. Nu måste jag ha signatur först. Jaha. Ja. No, Dr. Spring måste skriva. Han säger strax... Ja, så det säger han. Ja, han går rum in till 648. Va? Jo, jag vet det. Ni är herrn från 648, oui? Va? Nej, det är inte jag. Efter lunch i lobbyn, ni beställer 3 kannor kaffe med fru. Nej. Jag har inte beställt 3 kannor kaffe med fru. Jag är inte gift. Rum 648... Ingen fru. Rum 648, ingen fru. Jag bor här, jag heter Sir Charles Winter. Winter. Ja. 650, Dr. Ingespring. Vi delar. Dela? Alltså rum med Dr. Spring, ingen. Aha. Alltså Inge är min vän. Oh la la, en vän. Ja, bara goda vänner förstås. Oh, ja, jag förstår. Goda vänner. Ni mycket lik 3 kannor kaffe här. Nej. Jag är Sir Charles Winter, det är säkert. Charles Winter. Ja, kommer ni ihåg det? Charles Winter. Jag kanske påminner om någon annan. Oui, 3 kannor kaffe med fru. Nej, jag tänker på den mycket skickliga politikern Richard Willey. Vem? Ja, vad fan, jag kan väl skriva på här. Inga har ju redan godkänt det här ändå, så att... Okej, ni och Inge delar alltid nöd och lust. Ja, just det.
Men tänk på att tala är silver. Men tiga är guld. Jag tiger som fan. Ja, det är utmärkt. Oj, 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 oj. Nej, var det någon som såg er? Bara killen från room service. Tror du att alla otrogna har lika roligt som vi? Vad roligt! Ja, jag har jättekul! Jag har hjärtflimmer! Nej, men var inte så ängslig. Åh, jag undrar hur du är i sängen. Värdelös! Nej, det tror jag inte. Jo då, jag fungerar inte under såna här omständigheter. Nej, men det här är väl ingen katastrof? Det blir. Ta det lugnt. Nej, men... Nej, men jo! Nej, men har man sett? Det är en pyjamas. Ja, väl förberedd. Nej, men vänta, det här är ju Richards. Ja, min son. Det är det. Ja, jag tänkte jag låna dem till oss. Ja, mest till mig alltså. Din lilla rackare. Ja, ja, ja. Ja, nog har jag haft en del fantasier genom åren. Men att se dig, George, i Richards pyjamas, det var det sista jag väntat mig. Vi kanske ska strunta i allt. Absolut inte. Hela den här situationen, den är så osannolik så jag borde vara nervös. Ja. Och det är jag. Bra. Känn på mitt hjärta. Oh. Känner du? Oh, ja. Det slår våldsamt, va? Vilket? Hjärtat. Ja, ert med. Oh. Så här har inte jag känt sen jag var tonåring. Det kan aldrig vara bra. Nej, nej, men vad fan? Nej, va? Svara inte. Ni är ju på teatern. Ja, visst ja. Vad fan håller han på med? Du. Vi får nog vara i fred om vi går till ditt rum. Kom. Nej, vänta! Jag skulle inte kunna förlåna er mans morgontofflor också. Varför det? Kalla fötter. Okej. Hallå? Ja, det är jag. Ja, men jag kommer. Men vad fan håller du på med? Jag hittade inte pyjamasen. Ja, ja, okej, men snor det på nu. Medicinen, ja. Åh, det var skönt. Mm. Så, tofflor, kom. Ja, vart då? Till ditt rum. Nej, stopp. Låt mig gå först. Varför det? För att det ska vara i ordning. Jag vill att det ska vara perfekt. Rumstemperaturen, temperaturen på champagnen, kroppstemperaturen. Åh, du är rolig du. Okej, okay, du får 5 minuter på dig och gör det riktigt romantiskt. En halvtimme. Äh, så jävla romantiskt behöver det inte vara. 5 minuter. Kom inte förrän jag ringer. Och ringer jag inte så har jag dött. Ja, sånt kan hända. Jag har väldigt lätt för att hetsa upp mig. Och skulle jag få en hjärtattack så vill jag inte att ni ska bli inblandade. Låt hotellledningen ta hand om det. Min mamma har alla detaljer rörande jordfästning och begravningskaffe. Men George, du kommer inte få någon hjärtattack. Det kan man aldrig veta. Ja, men skynda dig. Jag längtar efter dig. Ja, jag med. Ja, jag vill ha dig. Ja, det, jag med. Skossa. Ja, ja, men tack för besöket då, Dr. Spring. Ja, som sagt, massor av färsk frukt. Och glöm inte att ta medicinen. Jag gör dig i ordning sängen. Nej, det behövs inte. Så där, ja. Jag trodde nästan att du var ute och handlade nytt. Ja, jag gör så gott jag kan. Ja, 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 ja. Här är nyckeln till det här rummet och till det andra rummet. Ja, förlåt, jag har gjort en storstilad insats. Fick du med medicinen? Ja. Utmärkt, tack. Ja, du ska veta att jag räknar dig faktiskt som en av mina närmsta vänner. Ja, kanske närmare än ni tror. Så då ska vi du tillbaka till jobbet, va? Va? Ja, du ska vi tillbaka till departementet. Ja, just det. Jag är på väg. Nu ser åt Jenkins och ta mötet. Han kommer bli överlycklig. Men vad är din portfölj? Va? Din portfölj med alla papper. Nej. Ha? Jo! Jag måste ha glömt den i det andra rummet. Ja, men snälla någon, här är nyckeln. Hämta den. Så. Måste jag det? Ja, det är klart att du måste. Och så lämnar du bara nyckeln i receptionen. Så, sätt men, på. Man kan... oh. Kom här nu, Jennifer. Här är mannen som håller stånd. Jo! Nej!
rum och värmde upp sängen. Ja. Och så har du inte ens bytt i pyjamas. Det har dykt upp en sak. Var det i ditt rum? Ganska otäckt. Nej, vadå? Möss. Möss? Ja, sågvis. På Hotel Westminster. Ja, jag förstår inte om de har råd att bo här. Jag går ner i receptionen och anmäler. Nej, nej, bry dig inte om mössen. Du är väl ingen råttfångare heller, George? Nej, men tänk dig själv, en mus i sängen. Nej, du, glöm mössen och glöm rum 650. Det är tydligt att någon måste ta initiativet. Vi singlar slant. Koppla av. Nu kopplar jag av, Nu är jag helt avkopplad. Ja, äntligen. Du, vi har slösat bort alldeles för mycket tid. Vi har hela det här rummet för oss själva. Vi behöver inte gå till ditt rum. Men Jenkins, på departementet. Nu glömmer du Jenkins. Gå in i sovrummet, klä av dig, hopp i säng och bry dig inte om pyjamas. Är det så att du måste ha någonting på dig för att sen klä av det? Ja, du kan låna mitt nattlinne, George. George! Jag antar att Jenkins klarar sig själv ett tag. Självklart. Och inklara dig, hopp i säng. Jag ska ringa till roomservice. Jag ska beställa champagne, ostron och massor av is. Ja, du anar inte vad roligt man kan ha med is, George. Gå och lägg dig. Mrs. Willy. Ja, George. Ni kommer snart, va? Hallå, är det roomservice? Ja, jag skulle vilja beställa upp en flaska champagne, 4 dussin ostron, så slänger ni på lite citronskivor och sen massor av is. Ja, ja tack. Rum 648. Toppen, tack. George! Ja! En flaska champagne och ostron på väg. Det här är livet. Jag måste ta en slappbad och fräscha upp mig lite. Nej! Ni är ju jättefräs redan. George, du kokar inte över, va? Nej, men det sjuder skönt. De förbannade tabletterna här kan ju inte hjälpa. George! Ja? Vill du borsta mig på ryggen? Ja! Det är ingen fara, jag ska blunda. Jävligt konstigt. Vad i... Det är jag, Richard! Jenny Fett! Jag fick meddelandet och kom så fort jag kunde. Underbart, underbart. Jag hade aldrig känt igen dig. Ja, det var liksom med meningen. Begåvade flicka. Man vet aldrig vem man springer ihop med. Ja, du anar inte hur rätt du har. Lily Chatterton råkar bo här. Löjliga Lill? Just precis. Hon skulle absolut känna igen mig. Ja, men du kan glömma både henne och premiärministern, de... Närmsta timmar. Jag ska göra mitt bästa. Ja, det är underbart. Men du är väl inte förkyld, eller? Nej, förbannade jag snuvar. De här tabletterna verkar inte hjälpa heller. De brukar vara effektiva. Benzedrin? Nej, antihistamin. Det står Benzedrin. Ja, men det är idioten pigg. Den där är ju piggande. Doktorn skrev ut om henne vi förlorar sista fyllnadsvalet. Ja, men det är ju bara lyckopiller. Kan väl aldrig skada. Nej, men jag har dragit i mig ett halvt dussin. Det kan bli intressant. Så, hur känner du dig? Det är toppform. Nej, det går inte det här. Jag måste in och hämta de riktiga tabletterna. Vi vill inte vägg i vägg med vanliga svin. Och tyvärr, det var pigden som ordnade det också. Då har jag varit smartare som har skickat min man på skidsemester i Italien. Du är begåvad, du. Pigden, han är en tönt. Fan också. Han har ju nyckeln till 648. Men var är han? Troligen halvvägs till departementet och nyckeln är ju nere i receptionen. Men vänta nu, jag vet. Du,
Ta lite champagne. Det står inne i sovrummet. Ah, toppen! Ja. Det är min enda last. Ja, tills nu. Hallå, ja? Är det Frankrikes gåva till mänskligheten? Ja, vad trevligt. Det här är Sir Charles Winter. Dr. Springs gode vän, ja. Precis. Jo, det är så här, jag skulle vilja komma in i 648. Ja, jag vet att ni inte får det. Ja, men det kanske finns en riklig belöning att hämta på besväret. Precis. Ja, nej, jag vill inte besvära receptionen. Ni har en huvudnyckel. Ja, men det är ute. Ja, precis. Den kan bli guld värd, ja. Precis, ja. Kom upp till 650. Tack för det. Tack. Mm, här är jag. Ha! Wow! Och där menar jag bara, wow! Du är helt bara... Alltså. Stackars lilla Mr. Willy. Dr. Spring faktiskt. Ja, det stod så i meddelandet. Jag trodde vi skulle boka in som Sir Charles och Lady Winter. Ja, själv som endast Peter känner till sig ändrande. Det är till Dr. Spring med fru. Det spelar ingen roll. Inte? Mr. Willy ska i alla fall få sin present. Åh, vad gott, tack. Nej, jag har badat. Nej, du behöver inte bada. Ja, varför? Nej, nej, du är redan fräsch. Kräm, fräsch, kräm. Oj. Jag måste nog ta lite lugnt med den där champagnen, tror jag. Mm. I kombination med de här tabletterna så känns det som att jag ska lyfta någonstans. Ja, jag bara vet var du ska landa. Ja. Och var är badrummet? Ja, det är där inne. Ja. Kommer strax. Ja, du. Kan inte du kalla mig... Ja. Kan inte du kalla mig för... Dickie? Okej. Dickie! Men du... Skynda dig hämta tabletterna, Dickie. Jag kanske behöver hjälp med att tvåla in min rygg, Dickie. Med massor av tvål. Bara du och jag tvål. Gud, man kunde halka och bryta nacken för mindre. Så, Charlie. Ja, vad bra. Har ni nyckeln? Oui. Ah, utmärkt. Var... Gode vännen, Dr. Spring. Ja, han har gått ut. Kan ni öppna upp till 648 nu? Ni är vän grannen med. Ja, goda vänner. Nu kan du börja med rygg. Ursäkta. Mrs. Spring. Madame Spring? Ja. Doktor har fru? Ja. Hon är trebell. Ja. Doktor mångsidig. Ja. Flexibel, ja, precis. Precis. Entrez-vous, s'il vous plaît. Tack för det, då kan ni gå nu, tack. Sir Charlie, 648 era vänner, oui? Miss och Mrs. Willy, mycket goda vänner, ja. Ni god vän, Mr. och Mrs. Ja, det har ni inte med att göra. Tack så hemskt mycket. Tack. Människa. Fan. Ja, ni kan öppna champagnen, tack. Pigsten! Varför inte du på? Vad gör du med? Varför har du... Vad fan säger du ingenting för? En sak i taget. Pigsten! Förklara dig. Jag är här. I ett rum. I ert badrum? I er handduk? Jag ser det. Jag sa att ni skulle stanna där inne. Skit i det! Vad gör du i mitt badrum utan kläder? Varför är du inte på departementet? Jag kom tillbaka. Varför det? För att bada. Nej, men snälla! Du har någon där inne. Nej, det har jag inte. Det har du visst. Nej, det har jag inte alls det. Du har en dam där inne. Jag har ingen dam där inne. Du har en dam där inne. Det är ingen dam, det är en kille! En kille? Ja, en kille. En grabb. En man. En kille?
Varför i helvete har du en kille i mitt badrum? Ja, ni vet. Du menar... Ja. Du tycker inte att det är lite väl magstarkt att stämma träff i mitt hotellrum? Ja, men jag sa att ni skulle stanna där inne. Ja, nu förstår jag varför. Ja, lite otålig. Ja, jag är precis på borstan och på ryggen. Och här står jag och talar med den kände politikern och biträdande statsrådet Richard Willy. Det gjorde susen det där när du nämnde mitt namn, va? Ja, han vet att han inte borde vara här. Nej, vem fan är det då? Vem? Killen i badrummet, vem är det? Det är bara en kille. En kille? Ted. Och hur träffade du Ted? På jobbet. På jobbet på departementet? Ja. Nej, på UD. Jobbar Ted på utrikesdepartementet? Ja, på UD, ja. Känner jag Ted? Nej, han är inte alls känd. Och vad gör han? Han badar. Nej, men på jobbet! Han sköter över TV-vagnen. Du har alltså ett förhållande med en teputte på UD? Ja. Som just nu befinner sig i mitt badrum? Ja. Och kokar te, förmodar jag? Nej. Ja, men alltså, du har aldrig visat några tecken på... Nej, men nu har jag beslutat mig för att komma ut. Ja, och Ted vill inte komma ut. Ja, men... Det här är ju oacceptabelt. Jo, och det ska komma från er som håller på med Mrs. Bristow. Det är en mycket vacker relation. Det är min och Teds också. Ja, vi får ta det här imorgon. Nu hoppas jag att du beger dig tillbaka till departementet och tar hand om delegationen. Och att Ted beger sig tillbaka till UD och tar hand om T-vagnen. Ja. Men innan dess så skulle det vara väldigt vänligt om du kunde be din kära vän Ted om mina allergitabletter. Ja, det nej, de gav jag till er. Du gav mig Benzedrin. Oj. Tack och lov att ni inte tagit några. Jag har dragit i mig ett halvt dussin. Oj, hur mår ni? Mördande. Ja. Ge mig mina tabletter nu. Ja. Ja. Förlåt mig, Ted, jag kom. 648. Vad är det här? Champagne, 4 dussin ostron. Men det har jag inte beställt. Nå, ni från 650. Va? Ja. Det här till 648. Ja, champagne 69, det måste vara fel. Nå. Korrekt. Ja, Ted är förstås chockad. Men här är i alla fall rätt medicin. Har du beställt champagne och ostron? Nå, han Dr. Spring från 650. Ja, men jag vet! Champagne och ostron till 648. Ja, det måste vara Ted som har beställt det. Ted! Allå, monsieur. Excusez-moi. Ja? Vem Ted? Ted, hans vän. Ted är vän. Ja. Han är vän. Ja. Jag är väldigt vänlig. Jag förstår inte. Nej, välkommen i klubben. Ni två, här är nästa rum, 650. Ja, stämmer. Ni Inge. Ja. Och ni Charlie. Ja. Om ni Inge och Charlie från 650, varför ni i 648 utan kläder? Sköt din egen jävla fackförening. Oh, han inte talar mig så. Försvinn härifrån! Vem sätter kröka på min nöta? Sätt upp det på UD! UD! 3D! ADHD! Nu går jag tillbaka och tar hand om Jennifer. Jennifer, alltså hon kom, det var ju bra. Ja, trots dig. Och ta nu med dig Ted och packa dig härifrån. Din jävla bock. Oj, det var nära ögat. Ja, men det var hemskt. Nej, men, tänk att Richard skulle glömma sina tabletter. Han tror att jag har ett förhållande med en tepojke på UD. Det är ett perfekt alibi. Han går tillbaka till jobbet nu. Ja, det... Va?
Har Richard gått tillbaka till departementet? Ja, men han kommer kanske tillbaka. Nej då, han har händerna fulla hela dagen. Ja, det är ju sant. Vad var vi då? Mrs. Willie. Ja. Jag tror jag har börjat svalna lite här nu. Oj, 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 det var ju tråkigt. Kom, ska vi se om vi kan få fyr i pannan igen. Fick du tag på din medicin? Ja visst, men jag fick en smärre chock dessutom. Pigden var i mitt badrum. Oh, var inte det okej? Okay? Han borstade ryggen på en teputte från UD. Va? Kom igen, nu ska vi in och skura. Kom nu. Men jag tycker i alla fall att vi ska hänga upp var god ströjskylten på dörren. Nej, men är det verkligen nödvändigt? Absolut. Ja, men skynda dig. Ja, men den som väntar på något gott väntar inte för länge. Är Mr. och Mrs. Willie inne? Nej. Får jag då fråga vad ni gör i deras rum? Doktor Spring. Ja, tyvärr, jag har tystnadsplikt. Doktor Spring. Doktor Spring. En av mina servitörer har just varit hos mig och klagat. Ja, men då får jag hänvisa honom till min mottagning imorgon. Jag förstår inte riktigt vad han menar, men det verkar ha att göra med två manliga vänner till er. Ted och Charlie. Ja, just det, Ted och Charlie, ja, det är mina två manliga vänner. Jag brukar ju inte lägga mig i vad mina gäster gör. Ja, nej, och det gör ni rätt i. Men jag tycker jag bör påpeka att ni bokar in er tillsammans med er fru. Ja, men hon är här intill. Då skulle jag vara tacksam om ni återvände till henne. Ja, vi har grälat lite. Nu. Ja, men vi har ju grälat. Nu. Ja. Jag tror jag låst mig ute. Jag har nyckel. Nej. Jo. Ah! Kom nu. Åh, herregud. Jag ska bara hämta lite mer champagne. Ah! Mr. Willie, vad gör ni här inne? Ni ska ha stort tack för att ni släppte in mig. Åh, nej. Dra åt helvete. Nu är han här igen. Igen? Tack gode Gud att ni kom. Den där dåren försökte kidnappa mig. Doktor Spring? Ja, doktor Jekyll. Skulle passa bättre. Han bjöd in mig. Och så låste han in mig i badrummet. Är det sant? Det är klart att det är sant. Och han lät så trovärdig. Han sa att han ville berätta för mig hur det var på utrikesdepartementet. Och speciellt till pauserna! Stängde ni in Mr. Willie i badrummet? Ja, jag gjorde nog det, ja. Oh, skulle du vilja... Nej, tillbaka in dit! Tillbaka in dit, så raska på! Sen skulle jag rekommendera frun att ta en liten kall avrivning och så räck mig min morgonrock, tack! Och vem i hela fridens namn var detta här? Det är doktorns fru. Mrs. Spring? Tur att ni kom. Annars hade hon förfört mig. Nej. Hon är lika pervers som han. Ah. Ja, när han hade låst in mig så kom hon in. Och så tvingade hon mig. Hon tvingade mig att tvåla in henne på ryggen. Nej. Jo. Vad säger ni? Det var det värsta jag har hört. Och vad är det här för någonting? Va? Det här hade han på sig när han attackerade mig! Titta! Och de här? De här hade han också på sig så! Ja. Mycket ska man se innan öronen trillar av. Ja. Doktorn, stanna här. Jag följer er till ert rum, Mr. Willie. Tack! Nej, det behövs inte! Sitt efter er, Mr. Willie. Ja, nej! Jag vill att Mr. Willie stannar här och leker med mig! Nej! Nej! Så! Nu är det nog bäst att jag återvänder till mitt rum, doktorn. Men om ni tar er samman kommer jag kanske tillbaka lite senare. Så, nej! Sitt! Ja, men minst, han kan... Och bli sittande. Mr. Willie. Ja, tack. Du milde tid. Mrs. Bristol, kom ut!
Oh, men god middag, pigden. Var är era kläder? I sovrummet. Ja, kom. Vad är det? Inom kort kommer helvetet att bryta loss här. Varför det? Jag tror inte Mr. Willy kommer uppskatta att min tepojke i själva verket är hans fru. Mrs. Willy? Jag tror hon var på teatern. Hon kom tillbaka. Varför det? Hon skulle göra något. Vadå? Ja, det spelar ingen roll. Det hon skulle göra blev i alla fall inte gjort. Tack så hemskt mycket, direktören. God middag, god middag. Doktorn ska snart resa. Jag vill verkligen om ursäkt för denna mycket olyckliga incident. Nej, nej. Det var bara en liten episod på livets lilla, lilla, lilla dansbana. Det är väldigt skönt att du tar det på det sättet. Ja, jag vet inte om det är lite för mycket champagne eller om det är en överdos bensedrin. Bensedrin? Ja, ni vet de där elaka små snödruvepillerna. Så trevligt. Ted? Ted? George? George? Ted? Ted? George? George! Älskling! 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 Vilken fantastisk överraskning! Ja, det är inte ordet. Jag hade inte en aning om att du var här. Inte jag heller. Att du var här. Och ja, att du var här alltså. Ja, och du är här, älskling. Vi är här. Ja, båda två. Ja. Och du också. Ja. Ja, och jag. Jag har klätt av. Ja, jag med. Ja. Tänk att vi är här. Mm. Ja, och jag med. Mm. Mm. Jag trodde att du var på departementet. Ja, det var jag. Men jag kom tillbaka hösnuvan. Jag känner mig knulas med en smula krasslig. Ja, hjälpte inte tabletterna? Tabletterna? Ja, du var ju här för att hämta dem. Var jag? Ja, jag tror det. Varför tror du det? Ja, för jag var inne i badrummet och då såg jag inte tabletterna. Ja, förlåt mig, jag glömde. Jag var ju bara inne helt hastigt där inne. Du såg inte någonting annat där inne? Nej. Jag undrar om du hade varit där inne nyligen? Nej, inte alldeles nyligen. Nej, nej. Bra. Behöver man inte så behöver man inte. Ja, nu är hösnuvan, den är i alla fall borta. Ja, jag har ett halvt dos i en bensedrin för jag gjorde susen. Bensedrin? Antihistamin. Ja, du hade väl exploderat om du hade tagit ett halvt dos i en bensedrin. Hur länge har du varit här? Ja, bara någon minut. Jag var ju på Evita och så boing. Va, Evita och boing? Ja, du vet det där ryggskottet. Aj, boing! Men lilla gumman! Ja, jag visst vet du. Så jag rusade stapplat tillbaka hit. Och ja, jag klädde av mig så gott jag kunde och skulle precis hoppa i säng. Och jag hade ju inte väntat mig att få träffa dig här i morgonrock. Jag är faktiskt lite överraskad själv. Hösnuvan blev ju bara värre, jag trots tabletterna. Så att alla på departementet, speciellt inrikesministern, insisterade på att jag skulle bege mig tillbaka till hotellet och kurera mig. Vilket bra förslag. Ja, visst. Men jag förstår inte det. Alltså, jag förstår inte. Jag förstår inte riktigt hur vi kunde springa om varandra. Ja. Vad är det där? Va? Det där. Vilken märklig grej. Ja. Vi hade den på repetitionen. Vilken repetition? Departementet. Håller på med en liten show. En sorts kabaré egentligen, helt internt, alltså mest på kul. Och Jenkins använde den här när han skulle imitera Prince Philip.
Jag måste fått med denna misstag och de här vill jag inte ens prata om. Nej, varför inte det då? Nej, jag vet inte. Nej, nej, inrikesministern har dem när han imiterar Stevie Wonder, eller? Va, nej, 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 nej. Jag köpte dem mot höstnuvan. Du vet, det skarpa ljuset i korridoren gjorde att jag började nysa hela tiden. Och det här var det enda jag hittade tyvärr. Lite feminin, eller? Ja, ja, det är ja, de. Ja. Men älskling, vad sägs om att tillbringa eftermiddagen i sängen? Nej, men Richard. Ja, men nu när vi ändå är här så kan nej, vi nej, men oj, titta, nu är hon mitt på dagen. Ja, men du är mitt på mattan om du vill. Va? Ja, ja, varför inte? Ja, men toppen. Ja, det är toppen. Ja, toppen. Hopp i säng. Ja, toppen. Ja, toppen. Du kanske till och med blir av med ryggskottet. Ja, toppen. Toppen. Oh. Skulle inte ni kunna gå nu? Ja, nej, jag har hittat peruk och solglasögon. Jag går inte utan min förklädnad. Ja, vi kommer alla behöva förklädnad när Mr. Willy fattar att hans fru är min pojkvän. Ja? Det är jag! Åh, herregud, det är han! Jag försäkrar er, Mr. Willy. Det är första gången både för mig och... Min fru! Hon är här i bara nattlillet! Slå henne inte! Vad fan snackar du om? Det är snarare hon som ska slå mig. Antingen så är det tabletten eller så är han precis så korkad som oppositionen säger. Men... Det är okej, Dickie, älskling. Vi tar en annan gång. Ja, men tack, underbara förstående flicka. Jag drar så fort jag hittat peruk och solglasögon. Ja, men det är utmärkt. Det är fan också. Vad är det? Jag har ju peruken och solglasögonen här. Oh, det är alldeles för riskabelt att visa sig utan dem. Utan vad? Speciellt som Lille Chatterton dräller omkring. Lille Chatterton! Skicka in Pigdel hit omedelbart. Mr. Willy vill att du går in till honom och hämtar peruk och solglasögon. Ni sa inget om att Lille Chatterton bor här. Det är klart att jag inte gjorde. Hade jag nämnt att du bor på samma våning. Samma våning? Hon är nu lugn. Hon vet ju inte vem du är. Nej, men jag vet ju allt om henne. Tänk bara på hennes sedlighetsmotion. Ja, du skulle också må bra av lite motion. Börja jogga, sluta grogga. Om hon fick reda på vad ni sysslar med här så skulle hon gå raka vägen till inrikesministern. Jag visste att det skulle gå så här. Just nu är jag mest bekymrad över min fru. Skynda dig hit nu. Jag lämnar dörren olåst och så lägger peruken och solglasögonen vid telefonen, okej? Okay? Ja, jag har bara handduk på mig. Alla mina kläder ligger i ett badrum. Där fick du för att du höll på med Ted. Snor det på nu. Åh, herregud. Du är en pärla, George. Richard? Är något på tok? Nej, allt är fantastiskt. Älskling, champagne. Det här har jag verkligen längtat efter. Ja, jag med. Ska bara hänga upp var god större i skylten. George! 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 Men... Jag vet inte. Nej, men du skulle bara hänga upp den där skylten på dörren. Jag gick vilse. Åh, nu får vi skjuta upp vårt lilla äventyr. Richard har kommit tillbaka. Ja, jag vet. Nej. Var är han? Nej, men jag vet inte. Han försvinner hela tiden. Han skulle också hänga upp den där större skylten på dörren. Åh, jag hade verkligen sett fram emot att få vara doktorinna i eftermiddag. Jag tror det är säkrare om ni förblir, Mrs. Willy. Och jag tror det är säkrare om du går tillbaka till ditt rum. Ja, det kanske... Nej. Men har man sett vilka fantastiska solglasögon? Ja, det är Richards. Är det? Ja. Tror du jag kan låna dem? Ja, men varför det? Jag vill inte bli igenkänd. Det måste vara Richard. Bra. Bra! Bra tänkt. Badrummet. Hallå, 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 hallå. Jag låste mig ute här. Ja, dumbom. Du har inte sett någon smyga omkring här? Nej. Husa, städer, ska den sitta? Nej, hur så? Vi vill ju inte bli störda. Nej, just precis. Så hopp i säng nu. Nej, nej. Du först! Nej, jag sa först.
Jag tror jag måste ta en promenad. Promenad? Ja, för att samla mod. Jag känner mig lite nervös. Det var ju några dagar sedan, veckor sedan som vi... Nej, månader faktiskt. Alltså så länge. Ja, jag känner mig lite ringrostig här. Så jag tänkte om jag tar några varv upp och ner i trapphuset kanske jag får igång hela paket. Du kanske tycker jag är löjlig. Jag tycker det är en utmärkt idé. Gör det? Ja, visst, en rask promenad. Det kommer göra susen. Ja. Runda korridorer upp och ner för några trappor. Och så ska du inte vara orolig för själv. Ah, jag ska vara så försiktig. Åh, oh, ja. Tack älskling. Tack. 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 Då tar jag en liten promenad och får igång paketet. Ha? George! Var tog Mr. Willy vägen? Han tog en promenad med en peruk. Ja, men det är bra! Ja, eller det är konstigt. Men om han kan ta en promenad i peruk, då kan ju jag gå i solglasögon. Ja, skynda dig nu. Kom, kom. Vad säger du? Jo, jag undrar om ni skulle vilja dricka en kopp. Känner ni varann? Nej, gör vi inte. Det här är Mrs. Lily Chatterton. Hon är ledamot av underhuset. Ja, god dag. God dag, Chitter Litterton. Little Chitterton. Nej. Doktor Inge Spring. Jaha, ja. Ja, och doktor Spring, han är vår husläkare. Och jag brukar alltid passa på att göra en liten rutinundersökning varje gång jag är här i London. Jaså, ja. Var har ni er praktik? I Glasgow. Men Harley Street. Harley Street i Glasgow. Känner ni till den? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej, men då ses vi väl kanske senare då. Tar en kopp te i lobbyn. Åh, vad trevligt, vad trevligt. Så, herregud! Men det gick väl bra. Hon gick inte på det. Vem är det? Federica. Badrummet. Jag går inte utan solglasögon. Jag måste lägga upp i telefonen i andra rummet. Skosa! Jag gör en säng nu. Nej, tyvärr inte. Man vet aldrig när det behövs. Ja! Richard! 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 Varför smällde du igen dörren sådär? Jag trodde du tyckte det var roligt. Höll på att få slag. Ja, men jag trodde du hade gått ut ett slag. Ja, men nu är jag i alla fall här igen. Jag glömde mina solglasögon. Solglasögon? Ja, du vet, mot det skarpa ljuset i korridoren. Har du sett dem? Ja. Ja, så var bra. Jo, visst, vet du. Jag slängde ut dem genom fönstret i sovrummet. Ut i... Men vad fan då för? För att jag kände för det. Ja, men nu får du... Vänta nu. Jag har ju ett annat på dig, min necessär. Nej. Jo, då har jag... Ja, men Richard, du vill ju ha såna här damglasögon. Ja, tack. Jag menar stora. Ja. Det är ju mycket, mycket bättre. De skyddar ju mycket mer mot ljuset. Precis! Eller hur? Och såna har jag i min blåa väska inne i sovrummet. Men tack älskling, tack! Tack! George! Skynda. George! Jag kan väl få vara Mrs. Spring någon annan gång? Ska vi säga lagom till pensionen? Känns mycket, mycket bättre! Fantastiskt! Du dröjer inte länge, va? Nej, ingen risk! Så här har inte jag känt på länge. Inte jag heller. Jag måste säga att jag inte har känt så här på evigheten. Jag känner... Solglasögon? Var har du varit? Illa ute! Vad är det som händer? Vad fan har du varit, bygden? Jag gör mitt bästa! Ja. Det... Det räcker inte långt. Här är i alla fall solglasögonen. Var fan kom de ifrån? Fick de just av pigden? Men Pamela slängde ut dem genom sovrumsfönstret. Är inte det fantastiskt? Jag var på väg tillbaka till departementet. Sträck ut handen för att känna det börjar regna. Och då landar Mrs. Bristoffs glasögon precis i... Men skitsamma! Nu är det bäst att du ger dig härifrån. Jag ska bara hämta min kappa. Utmärkt, utmärkt. Så,
Richard, vad gör du här? Har du glömt det? Jag bor här. Nej, du bor ju i sviten intill. Ja, just det. Ja. Jag är på sammanträde. På sammanträde? Ja, min sekreterare bor här. Hallå? Hallå? Säg god dag nu till Mrs. Chatterton. Mm. Nej, men milda ja, det är bra nu, ni kan gå nu, så jag gör till Mrs. Chatterton. Nej, vänta så... lite här nu, nu förstår inte jag alls. Sa du att det här är din sekreterare? Ja, den bästa informationssekreterare jag har haft. Vänta, informationssekreterare? Ja, nej, infektionssekreterare. Ja, jag är sekreterare i engelska infektionssällskapet. Nej, vänta lite nu. Jo, jag är specialist på infektionssjukdomar. Infektionssjukdomar? Ja! Jag har precis varit här och undersökt Mr. Willy och gett honom en liten spruta. Och då kan man ju bli lite... tagen. Ja, jaså, jaha, jaså. Då har ni alltså hand om både Mr. Willy och... Jag har hand om både Mr. Willy och en massa andra människor. Jag är mycket upptagen, inte sant? Jag måste säga att jag är mycket nöjd med ett allmänt tillstånd. Ja, och ni ska ha stor tack för urinprovet. Det där är en gammal indisk sed. Ja, rensar armarna som sitter där. Men nu får ni ursäkta mig. Tack för doktor Spring och pallar sig hem till glaskåpet. Nu är jag klar. Nej, vi tar sänkan sen, syster. Oj, är ni klara med det ultravioletta? Kan ni ta av er skyddsglasögonen? Nej, men hörni, vänta lite här. Nu känns det som att jag är lite i vägen här. Bingo, jag har faktiskt lite bråttom. Oja, doktorn har många operationer på gång här i London. Nej, men... Va, i London? Men jag trodde att ni praktiserade i Glasgow. Ja, jag praktiserar i Glasgow. Ja. Men här i London gör jag det på riktigt. Jo, fast... Vad är det här för teater? Teater? Ja, men du har aldrig träffat henne. Nej. Jävla dåre! Älskling, kom. Pigden, kolla om kusten är klar, sen kan du gå. Okej. Okay. När kommer din man tillbaka från skitsemester? Om drygt en vecka. Okej, vi gör så här. Pigden ringer dig imorgon när han har ordnat ett nytt hotellarrangemang. Men aldrig i livet. Ja, men ta med tepåsen så får vi kanske grupprabatt. Nu går du ner som doktor Spring checkar ut och ber dig tillbaka till departementet. Så! Nej, men... ni följer väl med nu när det blir inställt med Mrs. Bristow? Va? Nej. Jag måste hoppa i säng med min fru. Måste ni? Ja, visst förstår. Jag vet inte vad det är med, men hon är het. Hon är het som fan! Så departementet! Men... Kom igen nu, så. Hallå? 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 Vad vill ni nu? Jag tar vagn. Vi är inte klara. Ni tre kanna kaffe med nu. Ja! Ni 648 Willy. Kan inte ni bara gå härifrån? Gubbstrut. Pamela! Älskling! Ostron! Ja, doktorn verkar ha bråttom. Ja, det är en epidemi på gång i Glasgow. Ja, Koko! Kan jag hjälpa till? Ja, jag skulle vilja checka ut. Jag ringde tidigare. Doktor Inge springer om 650. Varsågod, doktorn. Tackar. Var är Mrs. Spring? Hon är på gång. Hon kommer snart. Jag måste säga att det har varit väldigt trevligt. Tack. Rena semestern. Känner mig som en ny människa. Det gläder mig. Ja, det var. Och billigt till det priset. Så jag betalar kontant. Utmärkt. Tja på det. Tack. Ursäkta mig. Ja. Har ni någon gäst vid namn Spring här? Ja, det har vi. Doktor Spring. Det här är Doktor Spring. Jaha, vilken tur. Jag fick ett meddelande.
Meddelande? Ja. Nej, men det är inte från mig. Jag har inte skickat det. Det, måste det är skrivet på Hotel Westminsters brevpapper. Er telefon trasig. Kom omedelbart undertecknat Dr. Inge Springer om 6:05. Hur har ni fått tag på det här? Ni skickar ju det till mig. Till er? Ja, Edward Bristow. Edward Bristow. Bristow 34 Sloan Square. Bristow 34 Sloan Square. Nej, det är faktiskt i naturen att jag fick det. Skulle egentligen varit åkt skidor, men så igår. Nej, det är helt otroligt. Skulle göra så här ett invecklat hopp på skidorna. Landar fel. Och det är i korsbanden. Ja, kom hem i eftermiddag så hittar du det där på köksbordet så... Här är jag. För ni ville väl ha tag i mig, eller? Ja, om ni heter Bristow så. Ja, fast det står inte om det är till mig eller till min fru. Gör det inte. Bara Bristow. Bara Bristow, ja. Ja, det är lite löjligt egentligen. Lite löjligt, ja. Ja, men ni skickar i alla fall ett meddelande. Skickar ett meddelande, ja. Så ni borde ju veta om det är till mig eller till min fru. Ja, ja, det är till er. Ja, det är inte till er fru. Känner ju inte ens er fru. Känner ni hans fru? Nej. Vad sa han att din fru hette? Jennifer Bristow. Mm, Jennifer Bristow! Oj, nej, men oj, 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 oj. Vad fan hände? Ja, det är de här förbannade mattorna. Ja, en vacker dag kommer någon att trilla och bryta nacken här. Se där! Ja, jag är verkligen hemskt ledsen. Ja, det är ingen fara. Det gick så fort. Jag fattar knappt att jag ramlar. Det har verkligen inte varit er turvecka det här. Nej, det ska gudarna veta. Och ni borde faktiskt skaffa halkfria mattor. Nej, tycker jag inte. Jo, doktor Spring. Nej, kalla mig Inge. Jo, Inge. Jag skulle bra gärna vilja veta varför du ville träffa mig. Ja, det förstår jag. Ja, jag tänkte att det kanske gällde ett jobb. Ett jobb? Ja, men det är ju det är. Ett jobb. Så, vad sysslar du med? Väl, vad gör du helst? Ja, teater antar jag. Teater? Ja, eller tv eller film. Alltså, det är inte så noga var det är. Jag har inte varit i branschen så länge. Är du skådespelare? Ja, jag tror det var därför du ville träffa mig. Just det! Gäller en roll? Ja, visst! Det är Mrs. Spring! Var? Ja, men kära, igen! Nej, men oj. Hur gick det? Bra, tror jag. Konstigt, jag bara åker i golvet. Ja, ni gör ju det. Där är det. Var? Där. Där? Mm? Så någonting? Ja, någonting. Var var vi? Ja, ni var där. Ja, hallå. Ja, det är fru hon önskar tala med. Rum 650. Min fru? Ja, ni menar... Ja, hon som var halt närsynt och lite svullen. Härligt. Stod just och väntade på att hon skulle ringa. Ja. Hallå älskling, det är Inge. Är du där uppe igen? Ja, det var verkligen en överraskning. Ja. Jag förstår att du nästan... Jag med. Ja, jag tror vi måste be regeringen om hjälp. Jag förstår att du inte kan det, men det kan fan med jag. Ja, du får ursäkta mig, jag har lite människor. Jag måste träffa där uppe. Och ni... Bonar golven för ofta, det är det som är felet. Spår! Se den! Stod jag helt stilla på ramlande av. Men jag fötter! Ni får se över hela stället här! Du milde tid! Kom och hjälp till! Har han gått? Men...
Hallå, ja? Det är jag! Ah, George! George! Några problem? Det är katastrof! Oj, oj, oj! Vad är det? Men var är du? 650! Va? 650! Men vad gör du där? Var där? Ta det nu bara lugnt. Så farligt kan det väl inte vara? Jo, det kan det visst det. Jennifers man är i receptionen. Hon höll på att springa på honom. Dra åt helvete! Vad är det? Stanna där du är. Jag kommer så fort jag kan. Vad är det som har hänt? Det är George! Det är George! Vad är min blåa kostym? Du hade den på lunchen. Ja, jag vet det. Men ja, just det. Ja, precis. Ja, just det. Ja, precis. Jag lämnar den på kemtvätten. Det får duga med kavaj. Richard, du sa att det var George. Vad är det som har hänt? Jag måste träffa honom. Måste du? Varför det? Han sitter liksom i klistret. Gör George? Ja, det är inget trevligt klister. Ja, men vill du att jag följer med? Va? Nej, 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 nej. Det är en annan person inblandad. Är det? Ja. Vem? George har ett förhållande. Har han? Jag trodde aldrig jag skulle behöva uppleva det här. Han har ett homosexuellt förhållande med en kille som heter Ted. Det hade du aldrig trott, va? Och det är värre än så. Är det? Ted sköt en T-vagnen på UD! Nej, men nu förstår jag inte. När vi var ute så använde George och Ted vår svit. Jaha! Jag tog dem nästan på bar gärning. I vårt badrum. Jaha! Ja, nej. Nu får jag gå och ta itu med Ted och George. Ja, men exakt var är Ted och George? Ja, jag antar att jag kan berätta för dig. Jag måste väl berätta för dig. Ja. När de insåg att de inte kunde använda vårt svit, vet du vad de gjorde? Nej. De bokade sviten här intill. Så George är där inne med Ted? Ja, det är fräckt. Det är vad det är. Ja. Ja. Nej, men jag kommer tillbaka så fort jag har klarat ut det här. Ja, men Richard, ja? Vad är problemet? Självmordsförsök. Va? Det är inte George, Ted. Han hoppade ut genom fönstret. Gjorde Ted? Ja, men det är ingen fara, han landar på balkongen. Nej, men du, det måste vara ett missförstånd. Ja, tydligen kom Ted på George när han hånglade med den franska kyparen. Va? Ja, så var det. Nej, men du, det måste finnas en förklaring till det här. George kanske har drabbats av ett nervöst sammanbrott. Ja, men det måste vara en jävla press och ett förhållande med en teputte och en fransk kypare på samma gång, ja, eller hur? Ja. Och vi vet ju inte, han kanske har fler. Ja. Alltså, fan! Hallå! Vad vill ni nu då? Nu jag tar vagn. Nej, men kom igen senare! Varför är ni här igen? Jag bor här. Ni inte vinter med spring. Ja, men ge er iväg! Jag talar direktör igen. Ja, men jag fixar sparken er! Jaha. Unga! Nej, vänta! Hallå, vänta! Men vad är det som händer, älskling? Nej, det är ingenting, älskling. Så... Han är Trekarna kaffeman. Ja! Jag talar Madame Willy. Men Madame Willy vill inte tala med er. Det är hans fel alltihop, eller hur, älskling? Va? Jaha. Jo. Vad mitt fel? Röran där inne. Älskling, låt mig inte ha dem där. Och gå för guds skull inte in dit. Det är blod överallt. Blod? Ja, sa jag inte det. När det här fönsterhoppet, förstår du, misslyckades. Så försökte Ted... Nej! Jo, visst! Blod, där inne! Ja, blodigt allvar. Blodigt blod. Du, om inte ni ger av härifrån nu kommer jag få en kraftig blodstörtning! Jävla köttböck. Hallå, ja? Ja, nej, det är inte bra att Mr. Bristow väntar i receptionen. Nej. Säg att jag träffar honom på min mottagning i Glasgow. Oh, ja, jag ska checka ut när ni har blivit av med Mr. Bristow. Edward har varit arbetslös jättelänge. Ja, men han kommer inte gå om han tror att ni har en roll åt honom. Ja, då kan ni fan med be Mr. Willy förklara varför en informationssekreterare till en biträdande minister låtsas vara husläkare från Glasgow som eventuellt har en roll och den arbetslös skådis på kryckor från Sloane Square! Stackare! Ja.
Du måste fått en chock när du plötsligt såg din man i receptionen. Richard, ja? Jag måste härifrån. Ja? Och ni måste tillbaka till er fru. Och Pilten måste bli av med min man. Ja, ja, om Pamela råkar nämna det så hoppar Ted ut genom fönstret. Ja. Va? När han kom på dig med den franske kyparen. Va? Blod! Var blod? Blod? Inget blod. Anemi. Det kommer flyta blod här om inte ni är av härifrån. Dick, älskling, lugn. Ha! Andiki, älskling, nu. Men försvinn! Röm 650, checka ut, korrekt. Försvinn! Ni mycket tråkig människa! Ni mycket tråkig fattad! Älskling! Jag är inte älskling, jag går då. Hon talade inte med. Jag talar direktör. Nej, vi gör inte det. Charlie inte sig själv. Han Charlie nu? Ja. Inte Dicky? Ja. Inte Willy? Snälla ni, gå härifrån. Det är komplicerat nog utan att ni ska röra till det. Försvinn härifrån, din jävla grodätare. Nej. Inte konstigt, ni förlorar alla kolonier. Vi skulle inte byggt den där kanaltunneln. Ni skulle stanna hemma 1066. Jag hatar Eiffeltornet! Och jag pissar Buckingham Palace! Ah! Britannia! Britannia! Kom igen! Ja, den blev inställd. Tack så mycket. Ah, engelsk diplomati fortfarande bäst. Ja, franska finesser fortfarande fenomenala. Ah, nu vet jag. Japp, den unga damen, det är ju en av premiärministerns sekreterare. Ja, just det. Hon är här för att träffa doktorn. Vad, Dr. Spring? Ja, han är hennes gynekolog. Nej! Oho, ajajaj, så hon är med barn. Aj då, kom det som en överraskning. Ja, det gjorde det verkligen. Aha, ja, ja, jag hoppas att hon är gift. Ja, men det blir en ännu större överraskning för honom. Jag föreslår att doktorn följer Mrs. Bristow hem. Ja, nej, men då kanske du springer ihop med detsamma, doktorn. Vem är det? Det är hotelldirektören. Är ni ensam? Vill ni vara så vänlig och öppna dörren? Ja, låt mig ta hand om det här och så föreslår jag att doktorn avslutar graviditetstesten. Doktor Spring, ni skulle ha checkat ut Mr. Willy. Vad gör ni här inne? Är ni ensam? Ja. Det var bra, fortsätt med det. Nej, förlåt mig. Väldigt trevligt att träffas. Vill vi ses i parlamentet ikväll? Ja, du, det lär vi göra. Ja, och jag blir det en pojke, ja då. Ja, då kallar vi honom Big Ben. Ja. Var är doktor Spring? Han är i sovrummet. Undersöker sin fru. Aha. Öppna dörren. Nej, det gör inte. Min fru är helt naken. Jag har händerna fulla. Ja. Jag fattar inte att de står ut med honom i Glasgow. Låt mig ta hand om det här. Jag sa helst att ni återvänder till er svit. Jag har tyvärr låst mig ute. Ja, då är det en väldigt tur att jag är hotelldirektör och har nyckeln. Ah, utmärkt idé. Adjö då, doktorn. Jag går nu. Och det gör hotelldirektören också. En stund. Om jag inte tappat hörseln. Efter er, Mr. Willy. Nej, men vad är det som händer, Richard? Jag sa ju åt dig att vänta i vårt rum. Ja, men du dröjde så jag trodde det hade hänt något. Nej, vad är George? George? Ja? Men tyst! Vem i all världen är George? Nej, har det hänt George något? Inte än, men vänta bara. Räddade du ut det där med Ted? Oroa dig inte för Ted. Hon är orolig för Ted. Är hon? Ja. Ni har hört talas om Ted? Ja, det har jag, men det är första gången jag har talat om George. Ja! Ja, men håll käft! Alltså, George har med Ted att göra. Och doktorn? Doktorn? Doktor Spring! Ja! Ja, men håll käft! Alltså, min fru vet ingenting om doktor Spring, eller hur, älskling? Nej, jag vet ingenting om doktor Spring. Nej. Men det gör jag, man. Gör han? Om Mrs. Spring. Ja, min fru vet ingenting om Mrs. Spring. Hon är nymphoman. Är Mrs. Spring nymphoman? Ja.
Hon överföll Mr. Willy. Gjorde hon? Ja, det där med tepojken från UD att göra. Tepojken från UD? Ja. Har ni träffat honom? Jag vet snart inte vem jag har träffat. Kan jag komma ut nu? Håll käften. Jag skulle gärna vilja veta mer om den där tepojken. Ja, jag kan be honom ringa. Hur Ted och Charlie kommer in i det hela. Charlie? Ja, det är en annan av Georges vänner. Nej, men det här hade jag aldrig trott om George. Och vad har George med det här att göra? Ingenting! Nej, nu får det vara nu. Så, öppna! Förlåt, jag uppfattar inte. Jag går inte förrän ni öppnar. Nej, hör fortfarande inte. Jag stannar tills ni öppnar. Nu hör jag er svagt. Öppna! Annars tillkallar jag polis! Ja, nu hör jag det alldeles tydligt. Kan du ta det en gång till? Kom ut innan jag tillkallar polis! Ja, så. Behöver inte skrika han? Jag är mycket glad att ni tog ett förnuft till fånga. Ja, självfallet! Och var är Mrs. Spring? På fönsterbräcket! Va? Jag tror hon tänker hoppa! Nej, men gode gud! Och bara vi hinner! Vi får inte skrämma henne! Va? Var är hon? Var är hon? Så, Mrs. Bristol, kom ut! Men, vad? Jag sitter fast! Nej! Men, där! Nej, precis vad jag misstänkte! Hade hon hoppat hade vi sett kroppen här nedanför! Hon kanske har blåst runt hörnet? Doktor Spring! Ja, han har gått! Ja, nej, det går inte. Vi måste leta upp nödutgången. Öppna dörren! Kommer! Herregud! Ja, vad är det? Er man! Min man! På väg ur hissen! Doktor Spring, vill ni vara så vänlig och öppna den här dörren? Jag sa ju att han hade dille på att låsa in folk. Jag kan vara en nyckel som passar. Hon kanske har en nyckel som passar. Ja, ta hand om er man. Gör ingenting förrän jag kommer tillbaka. Ja, men det kan ju inte i alla fall. Ta ett glas vatten. Doktor Spring, jag kräver att... Kusten är klar. Ja, men ingen är här. Jag ska kolla med receptionen. Vill ni vara så vänliga och vänta i ert rum? Nej, älskling, gå in och håll sängen varm. Jag måste föra mig ner om doktor Spring har fått snurra. Jag menar fått snurren. Mr. Willy! Mr. Willy! Mr. Willy! Vilken tur att jag stötte på er här. Ja, jag tröttnade på att vänta där nere, men jag trodde att ni bodde i rum 650. Ja, men jag har det här rummet också, som en slags väntrum. Slå ner ett tag så ska jag se om det leder till 650. Ja, jag skulle gärna vilja veta lite mer om den där rollen. Jag är tillbaka om 2 minuter. Ja, man kan inte säga något om den. Ja, den är stor. George, vad är hela friden? Oj. Det här är en god vän. Trevligt att träffas. Han ska snart gå. Ha, god dag. Bristow, Edward Bristow. Men de flesta kallar mig Ted. Ted! Kom nu, Ted! Ja, ska vi gå in i den andra sviten? Ja, om ni ursäktar mig så... Nej! Nej, det gör hon inte! Förlåt? Jag som trodde att Ted var något du hade hittat på. Nej, jag blev kallad Ted redan sen liten. Sluta skämta nu, Ted. Jag vet inte vad jag ska säga, George. George? Ja, de flesta kallar mig George. Du sa Inge. Det stämmer, jag sa Inge. Jag måste ju säga att Ted har återhämtat sig förvånansvärt snabbt. Återhämtat sig? Ja, jag hörde om ditt hopp. Ja! Ja, man måste ju försöka, inte sant? Vad? Ja, jag är klar i livhanken i alla fall. Nej, det är väl ingenting att skoja om. Det var ju fullständigt vansinne att försöka igen. Ja, det var ju ett svårt hopp. Ja, det var det säkert. Men, du är ju unge. Du har ju framtiden för dig. Ja, jag tänkte ta med några kompisar och prova igen nästa vinter. Nej, gör inte det. Nej, men kom nu, Ted. Ja, vi går in där inne och fortsätter. Ja! Jag menar att säga ju till Mrs. Willy. Ja, Mrs. Willy. Mrs. Willy, det är inte alls som det ser ut. George, jag är skakad. Skakad? Jag är totalt krossad! Så, den här vägen. Ja. Nej, den här vägen! Nej, nej. Oh.
Ja. Hon har en mus där inne. Ja, men är nästan överallt. Hon förstår precis allt jag säger. Jo, doktor Spring. Nej, George. George, jag skulle gärna vilja veta vad det handlar om. Naturligtvis. Ja, du vill väl se vad jag kan. Ja, det handlar om en väldigt fin roll. En väldigt fin film som jag håller på med. Film? Ja, nu undrar du kanske vad en husläkare från Glasgow har med det att göra. Ja, faktiskt. Ja, gör den för Socialstyrelsen. Har de fångat en till? Då sa du till det bästa att ni hoppar i säng. I säng? Ja, sa jag inte det? Hela filmen utspelas alltså i en säng. I en säng? Ja, det handlar om ett ungt par och deras äktenskapsproblem. Nej, vänta lite nu. Om det är en sån där porrfilm... Då... Porrfilm? Ska visas i skolorna? Jaha, vad ska den heta? Vad som helst är okej. Det är en lustig titel. Ja, det är en lustig film. Så, Klaver, kryp ner och försök tänka in i rollen. Ja. Tänk på vilka problem som du har med din fru. Ja. Och tänk på vilka problem jag har med allas fruar. Pamela! Pamela! Så, jag är hemskt ledsen, Mrs. Bristol. Jag sitter fortfarande fast. Ja, låt oss komma härifrån i alla fall. Oh, nej, Gustav! Ja, si. Nej, inte si. Så, ja. Jag gör säng nu. Ja, nej, ni får komma tillbaka mycket senare. Jag vill inte göra något med sängar idag. Ja, det är ni inte ensam om. Vet ni möjligtvis vad brandstegen är? Brinner det som jag? Ja, i knutarna. Men älskling, så farligt är det inte. Pigden är fika och så värre är det inte. Men det behöver inte du vara så ledsen för, va? Men mamma är så snäll och så omtänksam och så håller på med tänd hela tiden. Ja. Jag är faktiskt lika förvånad som du. De måste hållit på UD också. Du, jag ringer efter en kanna te. Men att de skulle vara så rakt på sak nu! Ja, de har bestämt sig för att inte hålla det hemligt längre. Hallå, ja? Kan jag få en kanna te till 648? Nej! Inte sex koppar och vatten, så jävla lustigt! Och Richard, vet du vad de sa? Nej. Att de skulle gå in där inne och fortsätta. Och det vet man ju vad det betyder! Kan jag få en flaska konjak också? Ja! Ja! Älskling, jag vill verkligen inte avbryta det här, men jag måste gå ner och se till att de får iväg George nu, innan de tillkallar polis. Ja. Richard! Var försiktig med han den där Ted, för han är inte i balans. Han verkar normal. Men han och hans kompisar, de planerar att begå ett kollektivt självmord nästa vinter. Det blir bra det där, älskling. Ja. Och du, Richard, du vet, Mrs. Spring, hon som var där inne. Ja. Hon som är nymfoman. Ja. Jag har tänkt på henne. Nej, gör inte det. Vet du vad jag tror? Nej. Jag tror att det är Ted. Och att han är transvestit. Men du, det är ingen dum idé. Och det är den där andra vännen också. Du menar Kipa? Nej, det är Charlie! Det verkar som George haft någon form av skiftsystem. Hallå, George! George? George! Hallå! Vad är det frågan om? Var är George? Ja, det undrar jag också. Jag har legat där inne i sängen och väntat på honom. Aha! Det är du som är Ted, va? Ja. Hoppas ni är nöjd nu. Nej, det vill jag inte påstå. Vänta, jag känner igen er. Willy. Nelson! Richard Willy. Ja, just det. Jag har sett dig på TV. Alltså, det har ni? Ja, verkligen trevligt att träffas på riktigt. Ja, vad trevligt. God dag, god dag. Är ni också vän till George? Jag arbetar med George. Jaha. Ja, ni håller ju inte på med sånt som jag gör. Nej, verkligen inte. Jag vet nog vad ni håller på med. Gör ni? Ja. Vad som helst är okej, säger George. Nu räcker det här! Gå härifrån nu!
Ta det lugnt. George vill se hur jag är i sängen först. Jaha, hur gick det där till då? Jag skulle göra en invecklad grej, men det gick inte. Utlösningen fungerar inte. Ni är otrolig. Ja, man måste ha självförtroende. Makalös fräckhet skulle jag kalla det. Varför blir ni så upprörd för? Man måste ju börja någonstans. Och den här filmen kan betyda en hel del för mig. Film? Ja. Vad då för film? Den som George håller på med. Håller han på med så? Ja, det är därför jag är här. Vänta lite nu, Willy, då måste det varit er fru som jag träffade där inne, Mrs. Willy. Ja, hon är mycket upprörd över vad ni håller på med tillsammans med George. Varför då? Vill hon också vara med i filmen? Nej, verkligen inte! Oj. Vet inte vad jag ska säga, pigden. Pigden? Tepojken håller klaffen nu. Tepojke? Mr. Willy, det är någonting jag måste berätta. Jag har hört nog från dig nu, din förbannade porrputte, pigden. Pigden. Men klipp på den nu, din jävla tepåse! Jag tror att Mr. Willy håller på att förlora förståndet. Ja, det är väl ni experter på, va? Stande! Nej, vänta lite nu! Snälla, Mr. Bristol! Mr. Willy har haft en ansträngande dag, Mr. Bristol! Jag behöver inte be om ursäkt! Du kallar honom Bristol? Ja! Heter ni Bristol? Ja, Edward Bristol. Jennifers man, inte sant, Ted? Jennifer är gift med en tebög som är fikus. Varför i helvete tror han att jag är en homosexuell tepojke? Därför att det är en av rollerna i min film. Och Mr. Willy vill gärna spela den. Ja, han tänker lämna politiken och bli skådespelare. Och nu sitter han här och är upprörd. För han tror att jag tänker erbjuda er den rollen. Men det ska jag inte. Nej, ni ska spela mannen. Glöm tefjollan. Rollen är er. Ni får den. Ah, jag förstår. Jag tror att ni kommer passa riktigt bra som tebög. Ta det en gång till, va? Strax. Vill ni vara vänlig och vänta i badrummet? Badrummet? Ja, nu vill jag se hur ni ser ut i badet. Ja. Snacka om perversa typer, alltså. Bry dig inte om honom. Jag har blivit av med Mrs. Bristol. Blivit av med? Men hon satt ju fast i vagnen. Ja. Och så rullade in vagnen i hissen. Ja. Hissen får iväg innan jag hann in. Ja, men så jävla klant. Leta rätt på henne nu. George, behöver vi vatten i badkaret? Ja, nej. Ja, vad väntar vi på, då? Vem är det? Det är hotelldirektör. Hon måste vara med. Doktor Springer, Mr. Willy. God middag. Varför stöter jag på er här hela tiden? Ja, det är väl rena turen. Det är inget att skratta åt. Nej, vem skrattar? Nu antar jag att ni är väl bekymrade över den här dåren, inte sant? Ja, bland annat. Och så undrar ni säkert hur den unga damen kunde fastna i sån ställning. Vilken ungdom och vilken ställning? Ja, den unga damen under er. Tittade ni inte under er? Under min vadå? Ja, glöm det. Men hade ni tittat så hade det bara varit Mrs. Spring. Alltså, jag bryr mig inte om ifall Dr. Spring och hans hustru är Skottlands största sexualakrobater. Men det är för mycket sex på det här hotellet och det tänker jag inte tillåta. Nej, doktorn skulle just ge sig av, men han verkar ha förlagt sin fru. Ja. Kan jag komma ut? Det är när gumman min är inne. Jag är inne när gumman min går ut. Klä på er era kläder. Klä på er kläderna nu. Bravo, doktorn. Bravo. Jo, bravo. Han övar för en kabaré på läkarstämman. Jag skulle vara mycket tacksam om ni återvände till er egen svit, Mr. Willy. Snälla, Mr. Willy!
Mycket imponerande, doktor. Hallå! Hallå! Kan någon släppa ut mig härifrån? Han har låst in någon i badrummet. Herregud, han är igång igen. Sitt ner. Ja, men Mr. William, kan... Sitt! Ja, men... Och bli sittande. Det var på tiden. Ja, men det är den unge mannen som var nere i receptionen. Det är andra gången du låser in mig. Och det är den andra personen som han låser in, va? Stämmer. Fick han er också till att klara av er? Det kan ni ge fan på! Richard, vad är det som händer? Det är ingenting, älskling. Så jaha, det... jag ser att du är kvar, George. Ja, Mr. Will och jag, vi skulle vilja... Ni kallar honom George? Ja, han gillar att bli kallad George. Ju mindre ni säger, desto bättre. Det verkar som att alla är emot mig idag. Jaha, är ni förvånad? Ja, det är jag. Den enda som har anledning här att vara sur, det är er man. Richard. Ja, men nu när tebögen är han så borde han vara nöjd. Va? Förlåt mig. Men vad är en tebög? Blanda inte in min man i ett sexliv. Nej, just det. Mitt sexliv. Ja, och tro mig, jag bryr mig inte om att ni är fikus. Alltså, jag bara frågar. Ser jag ut att vara gay? Det är väl inget fel att vara glad? Nej. Nej. 3-6-4-8. Det här är 6-5-0. Jag vet, men ingen i 648. Jag tänker, var alla? Svar 650. Det var ju smart, Poirot. Och för säkerhets skull, 3 kanna te och 3 kanna kaffe. Tack, det är bra. Hoppas alla nöjda. Mr. och Mrs. Willy, Dr. Fru Spring, Sir och Lady Winter, Ted, Charlie, Dickie, George, Inge. 11 personer, ett helt fotbollslag med vi. Tack! Ni är ny här? Det är jag. Tur jag tar 12 köppen. Vem skriver signatur? Jag kan skriva på här. 3 kanna te, 3 kanna kaffe, 3 kanna konjak, 33 pund, 3 ben. Tack för det. Tack, Sir Charlie. Richard Willy. Inte längre ångla med Inge. Mäckel! Hur vågar ni säga så, min man? Det här hade aldrig hänt om inte han hade kommit på er när ni hångla med honom! Ångla? Ångla? Vad är det? Älskling, hetsa inte upp dig nu. Nej, men illa nog att de säger att George är fikus. Ska de säga att du också är det nu? Ja, men det är helt okej. Ja. Det är... Inrikesdepartementet, utrikesdepartementet. Jaha, hur många finns det egentligen? Teddy, Charlie, Dickie, George. Mrs. Willy! Mrs. Willy! Försvinn! Mrs. Willy! Tala för mycket, vi. Ja. Ni vill jag sluta, vi? Ja. Okej. Okay. Du har fått så det räcker. Aha. Aldrig räcker. Ni får inte mer. Ni har kaka till kaffe. Inga kakor. Vi äter ju inte kakor, eller hur, doktor? Nej, inte puddingar heller. Nej. Godå, vänta. Jag kan ta en kaka. Tack. Så mycket. Synd inte alla här. Inte få kaka heller. Ted, Charlie, Madame Spindler. Jag har ringt och ringt till room service. Chatterton 649. Mycket ledsen. 648, 650, heltidsjobb. Tack. Ni kan dra er tillbaka nu. Jag har anfann med Romeo. Jaha, god dag. Jag heter Ted. Och nej, det är jag inte. Alltså, jag skulle vilja ha en kanna till. Ja, du sköter värdinnan här. Värdinnan, tack! Ni är så söt, min kära lilla pony. Ni är så snäll, min kära lilla häst. Ja, han leker häst. Häst? Inte det också? Jag vill inte ha några hästar på det här hotellet. Hör ni? Inga hästar. Kan alla komma ner till min spilta? Så vi kan få rida ut det här.
Hästar, jag blir tokig. Jag vill inte ha några pollar. Vem fan var tjejen på vagnen? Du, jag är rätt så säker på att det var Mrs. Bristow. Va? Jennifer? Aha, söt tjej, jobbar hos premiärminister. Tack ska du ha, Lili. Vänta lite nu, vad gör min fru på en serveringsvagn på Hotel Westminster? Doktor Spring har hand om alla svåra frågor. Vänta lite, det var en ny gift med Mrs. Bristow. Ja. Aha, ja, i så fall får jag väl lov att gratulera. Det var då. Ja, ni väntar barn! Tack för idag, Lili! Nu känns det som ni försöker bli av med mig här. Jag ser ingen utväg. Snälla, Wilden. Se till att få ut min fru. Ja. Okej, okay, jag ska berätta allt. Det är inte nödvändigt. Jag tror inte att Mrs. Chatterton är intresserad av våra hotellangelägenheter. Joho då, hon är väldigt intresserad av varför du kallar Dr. Spring här för pigden. Ja, han gillar att bli kallad allt möjligt. Så det gör han. Jag tror inte att Mrs. Chatterton är intresserad av din relation till pigden. Joho då. Ja. Vill erkänna. Nej, jag tror att det finns en helt naturlig förklaring till allt det här. Ja, så Richard, det finns det. Jaha, ja, vad gör hon då? Tar hon diktamen? Eller, nej, hon kanske har kaffepaus. Jag vill göra ett uttalande. Ja, bra, då kanske ni kan börja med att förklara för Mr. Willy här hur det kom sig att ni mitt på blanka eftermiddagen befann er i hans svit och gjorde någon slags hälsoundersökning på hans hustru. George, men säg något! Dra åt helvete! Nej, jo då! Ni gör inte ett enda bevis på någonting, inte ens ett litet indicium. Men så har jag inte! Nej, ingenting, inte dugg! Nej, ingenting, inte dugg! Nej, vad säger som fru på vagn? Aha. George, det är dugg. Men vad jag säger är att allt annat än den här unga damen är ovidkommande. Jaså, okej, okay, men låt oss då höra vad hon ska komma med för en rövarhistoria. Ja. Bra! Ja, Jennifer, jag... Osa! Nej, men vänta, vad var är Mrs. Bristow? Vem? Var är min fru? Vem? Damen som har sprungit omkring här på våningen. Ja, det var min städerska. Va? Si, Maria har haft lite noisy med Giorgio. Så snälla, inte tala direktör. Maria försörjer hela familjen hemma i Italien. Ja. Mamma, pappa, bröder, systrar, kusiner, hela Juventus. Det räcker. Alltså, Richard Willy, du måste ju tro att jag är en fullkomlig idiot. Ingen är fullkomlig, kära Lille. Vet du att du har haft tur, Richard? Ja, en väldig tur! Har du legat där under hela tiden? Si, George är mycket kinky. Om jag får reda på att min fru har varit här så får du ha en jävligt bra förklaring. Pig, den har hand om alla jävla bra förklaringar. Jaha, hur blir det med filmen? Ja, den är nedlagd. Jaså, det är den. Men jag är säker på att företaget jag representerar är berett att kompensera er. Ja, men nu är det ju inte pengarna det handlar om. 5 000 pund. Men det är ju alltid välkommet! Jag måste rusa och berätta för Jennifer. Jag skulle inte rusa med det benet. Nej, det är sant. Och mattorna i lobbyn, va? Ja, gör då. Jag måste säga att det var väldigt generöst av er. Väldigt generöst! Lysande, George. Där slog vi 2 flugor med en städerska. Tack, Maria. Tack själv, senior. Och taxan var visst 5 000? Ja, det... Det... £10 000. Ja! Det kostar att ligga på topp!
Vad är det som är roligt? Ja, det är du. Jag? Ja, men herregud, allting. Pamela i vårt rum tillsammans med dig i hälsoundersökning. Stackars Lilly, hon lopade alla ledtrådarna och kom fram till dig och Pamela. Fantastiskt! Ja. Nej, men tjena dig, älskar vi läget? Är allt bra, eller? Nej, det är det fan! Snälla, lugna ner dig nu. Du snällar inte mig, för jag vet vad du har haft för dig i eftermiddag. Ja, jag har fullt upp här med Ted och George. Och, ja. Och den där kvinnan. Kvinnan? Ja, kvinnan som jag såg George hjälpa ur en serveringsvagn och följa till baktrappan. George, var inte det din mor? Det var Jennifer Bristow. Vem? En av premiärministerns sekreterare. George, vad har du att säga till ditt försvar? Hon var inte här för att träffa George. Hon var här för att träffa dig. Nej, det var ju George som smugglade ut henne. Ja, för att rädda dig, ditt pilska svin. Nej, om ni ska ha en äktenskapligt diskussion. Nej, nu ställer vi här, nu är det bara sanningen. Berätta nu hur du tillbringar eftermiddagen här tillsammans med Jennifer Bristow. Ja, det hjälps inte, Richard, för jag vet nämligen var George var. Nå, var var han? Nu tycker jag vi tar en tyst minut. Nå. Var... Var var han? Han var med mig. Just det, med mig, George och jag. Jag är hans tebög. Jag är Ted från UD. Och jag är Mrs. Spring. Och fan vad jag har sprungit idag! Vad skrattar du? Ja, det är allting, herregud. Jennifer Bristow, Charlie Winter, Dr. Spring, tebögen, Angel Gustafsson! I love the cocoa cabana. Thanks, have a fun little girl. I really love the little. Det måste vara all champagne och antihistamin. Ja, eller konjaken och benzedrinet. Vill du att jag går ner och får tag på en läkare? Nej, vi går inte med. Jag hoppar i säng istället. Ja, det... Mrs. Willie. Jag är inte riktigt säker på vad Richard har pysslat med. Men jag har i alla fall längtat efter det här hela eftermiddagen. Ärligt talat, efter allt jag har varit med om idag så är jag inte säker på att jag kan hålla ögonlocken uppe. Det är inte ögonlocken du ska hålla uppe. Ja!